So Projektorn har stängt. Där borta och det tar lite tid att värma upp. Så jag kunde prata lite grann om 5G-tekniken överallt. Så man har börjat installationer i nordiska länder, speciellt i större städer. Och man har börjat på frekvensområdet som är cirka 3,5 GHz. Så 3,5 GHz. Och jag måste säga att jag är nöjd. Nu kommer det. Här finns en möjlighet att till det kommer. Så, småningom. Så, jag är bara nöjd att här i Norden, inte i Sverige, inte i Finland, man har börjat med 26 GHz. Inte ännu. Därför att 26 GHz är i närheten av millimetervågor. Och vissa forskare är speciellt bekymrade över millimetervågor. Och om någon frågar att varför, jag skulle säga att det är därför att man har också jobbat mycket med millimeter vågor och behandlingar i Östeuropa redan från 1960-talet. Och det finns behandlingar som händer bara 2 gånger per dag, 10 minuter plus 10 minuter, och vi kan behandla vissa punkter i människan mycket effektivt. Men ingen har testat att vad ska det hända om vi behandlar människor från basstationen dygnet runt, eller veckor, månader, år. Så därför vi ser, jag ser och mina över 200 forskare, kamrater, liksom Lennart och Igor, vi ser att vi borde testa tekniken först innan vi lanserar det. Och med problemet med 5G är att vi har inte alls testat, så inga tester för hälsan. Så kanske det är en orsak varför vi har evenemanget här idag. Nu, jag kan se det. Det är bra. Vi ska börja. Säger att jag vill ha den bästa snabbheten, hastigheten med mina fina mobila prylar. Och man måste installera basstationen till, man måste installera mer och mer sådana och också till riskfyllda platser. Så det är inte lätt på andra sidan eller just nu. Så i Lennarts forskargrupp, jag är ansvarig för radiofrekvensstrålning och extrem lågfrekvens eller lågfrekvent magnetfält och effektmätningar tillsammans med min estländska kollega Tarmo Koppel. Och här finns ett exempel på vad vi har sysslat med mätningar som vi har publicerat ganska många forsknings från Stockholm, och här finns bilden av T-centralen. Vi har en sådan dosimätare som mäter hela tiden, och vi har gått omkring där och kollat
strålningsnivåer i olika platser i T-centralen. Och vi var överraskade. Därför att den högsta gränsen av mätaren är cirka 100 milliwatt per kvadratmeter. Och den där nivån, så att säga, den gick över i vissa platser. Speciellt där i undre våningen. Och roligt, vi tog också en bild av platsen var gränsen av den här mätaren gick över. Och en vecka efter vår publikation, man hade tagit bort den där basstationen som var i bilden. Och som forskare jag är alltid nöjd att min eller våra forskning har någon slags betydelse. Och kanske det var det. Så kanske teleoperator installerade en bättre, en lågstrålande antenn, eller i varje fall kanske antenn var därefter i en bättre plats eller position, så mindre belastning. Så här finns en annan studie, och vi kollade växten av tyroidea cancer. På svenska man kallar det också sköldkörtelcancer, för oss finländare det är så svårt att säga. Så jag ska kalla det tyroidea cancer. Men alla slags tyroidea problem har vuxit hemskt mycket. Och där finns speciella riskgrupper. De är ganska unga kvinnor, kanske mellan 20 och 30 år. Och vi såg också, så vår statistik, Mikael Karlberg, han är mycket skicklig. Så vi kollade statistik för Sverige och vi såg att någonting hände 2005. 2005 och faktiskt lite tidigare människor började använda mycket aktivt så kallade smarta mobiltelefoner. Och den där bilden visar att mobiltelefoner nu för tiden, de är lite annorlunda. Så den här apparaten är just nu i flygläge. Men bilden där på vänstra sidan, så där finns en sån här gammaldags mobiltelefon som har en extern antenn. Så det menade också, eller betydelsen var att belastningen var i övre kanten av huvudet, liksom här. Och sedan man började bygga mobiltelefoner som har en antenn inne i apparaten. Och det är den mellersta bilden där. Och i så kallade smarta eller dumma mobiltelefoner, antennkomponenter är här i nedre delen. Och vår fråga var, är det därför att det är speciellt sköldkörtel, nej, tyroidea mycket belastad? Visst, så det kan vara någonting att göra med användning av smarta eller dumma mobiltelefoner, att sköldkörtelcancer växer. Men där har det hänt också annat, så speciellt man tar mer och mer röntgenbilder och sånt, så olika slags belastning finns. Innan vi går till 5G, jag vill bara säga att i en sådan elektromagnetisk spektrum, där finns många olika slags strålningsarter. Så från vänster, vi går från mycket låga frekvenser, vi går till höger, till mycket höga frekvenser. Och det finns icke-ioniserad strålning och ioniserad strålning. Och kanske känner ioniserad strålning lite bättre, där finns det till exempel röntgen och, eller på engelska X-rays och så. Och frekvens, som jag sa, det är där mycket hög.
Och våglängd blir mindre och mindre och mindre och mindre. Och idag ska vi kolla speciellt icke-ioniserad strålning och radiofrekvensstrålning, eller det står där radiofrekvensspektrum och mikrovågor, det står där microwaves. Så det vad ska vi speciellt kolla idag. Och gällande 5G, man går uppåt med frekvenser. Så det kan vara så högt som 26 GHz i framtiden. Men som vi sa i början, man har testat, eller man har börjat med 5G-installationer i Sverige och i nordiska länder på 3,5 GHz. Och här finns bilden som visar att man planerar att köra speciellt på landsbygden 5G på 700 MHz. Det betyder att snabbheten ska inte vara mycket snabb. Och jag har förstått att man har inte kört 700 MHz på landsbygden. Och där fanns det också 3,5 GHz eller cirka 3500 MHz. Och den översta eller högsta är cirka 26 GHz. Men jag återkommer till det. Och meningen är att man kan använda olika slags frekvenser för olika slags ändamål. Och speciellt i städer man planerar att ha den snabbaste hastigheten. Och där ser ni en sådan, på engelska, lamppost, eller sådana lampor ute på gatan som också kan vara sändare i framtiden. Inte än. Jag måste säga här att det är kanske bättre att USA och Kina började med 28 faktiskt gigahertz, med det där högsta. Så att vi får information att vad det går fel innan vi kör dem i nordiska länder. Tyvärr måste jag säga så. Men nu ska jag visa någonting om era mobiltelefoner. Så jag har besökt skolor redan i år. Jag har pratat mycket med elever, lärare och sånt om hälsosammare. Användning av mobilapparater. Och här har jag en vanlig Android-mobiltelefon. Och här har jag en mätare som mäter radiofrekvensstrålning med en riktantenn. Så vi ska se. Det är ganska lugnt här faktiskt. Man kallar det whitefish. Så. En bra omgivning måste jag säga. Det blir knappt bara här i dag. Så nu är min mobiltelefon i flygläge. Och nu ska jag göra så att jag tar det bort från flygläge. Så små. Så ni hör. Det var bara djup. Och det är bara signal, jag ska visa samtidigt. Så det är signal bara en gång per 30 minuter. Så nästa gången ska min mobiltelefon försöka ta kontakt till basstation och informera att jag är här efter 30 minuter. Så en gång per 30 minuter. Men skillnaden är, om jag sätter mobildata på, så nu ska jag visa vad ska det betyda. Så jag ska sätta mobildata på. Och om jag skulle ha aktiva appar, det händer redan någonting. Alltså, gällande mobildata, det är så att nu försöker det ta kontakt till basstation minst varje andra minut. Men om jag har aktiva appar,
Jag har inte nu mycket aktiva appar. Då skulle väl det ta kontakt varje sekund. Och det är inte bra, speciellt om ni tänker på skolan, där barn har deras mobiltelefoner med 4G-förbindelse. Jag kommer till 4G-förbindelse snart. Och så är det extra belastning. Och fortfarande här finns extra belastning. Nu ska jag stänga av mobilen. Och det blir lugnt igen. Jag ska också visa mycket snabbt på wifi. Jag ska öppna wifi här. Det är lite annat. Vi ska kalkulera 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cirka varje tionde sekund försöker min mobiltelefon ta förbindelse till en wifi-router. Så det är som extra belastning som ni hör och ser. Jo, det var det. Så, vad är intressant faktiskt i Österrike? Så, i Österrike finns en mycket trevlig förening. Alltså, det är äldste gamla vin. Så det är vinläkarförbund eller förening. Och de har givit 10 råd eller 10 regler. Så en av dem är att stänga av mobildata och wifi alltid när det är möjligt. Och det rekommenderar jag till alla er. Så det är inte bara radiofrekvensstrålningen, det är också frågan om hantering av tid eller tidsplanering. Det är frågan om avbrott, störningar och sånt. Annars är jag liksom en överaktig människa som kollar hela tiden vad har det här. Men om ni stänger mobildata och wifi, det är så mycket lugnare. Ni har mer tid för er själva. Så därför är det klart. Nu ska jag skynda mig. Så, tillverkarna säger, det här är från iPhone, de säger att man har minst 15 mm distans när man pratar. 15 mm här. Eller, och de också säger att when carrying iPhone in your pocket, så om man har det i fickan så man borde ha någonting där emellan 15 mm. Igen, gällande läsplattan. Om det här skulle vara en läsplatta. Så man skulle inte använda det på det sättet, man skulle använda det på det sättet och hellre på bordet. Och sedan. Och även tillverkaren säger på engelska, further limit your exposure by limiting the amount of time using iPad Wi-Fi plus 3G in wireless mode. Så det betyder att de rekommenderar att begränsa belastningstid. Och det är spännande. Belastningstid gällande wifi eller wifi och mobildata. Vaikka det är 3G eller 4G. Så kanske vi borde lite lyssna på vad tillverkarna säger. En annan grej. Så om ni har en mobiltelefon som är i 4G-läget, så jag rekommenderar att sätta det till 3G-läget. Så jag är en kille som rekommenderar att downgrade, inte upgrade, downgrade. Och varför? I många platser det finns så mycket bättre teknik gällande 3G och mycket dålig teknik gällande 4G. Och det här gäller inte bara mobiltelefoner, det här gäller läsplattor, men också olika slags router, sådana 4G-router. Jag var just nu just på landsbygden och besökte huset där och 4G hade mycket dålig täckning där och den där förbindelsen till passstationen var mycket dålig. Så vi bytte den där routern till 3G-läge och det kom genast 5 balk.
Tidigare det var med 4 kronor bara en balk. Så det kom 5 balk. Och strålningsvärden, de var 100-tals, även 1000-tals mindre i 3G-läget från Drammen. Och en firma som heter Cellerate, det kommer faktiskt från Oulu, Finland. De har en trevlig app. Så ni kan installera en sådan app till mobiltelefon eller till läsplatta och kolla vad är skillnaden i 3G-läget och 4G-läget. Om ni inte tror på mig så det är värt att gå. Fortsätta. Appen heter och firman heter Cellerate. Cellerate. Jag kan inte stava på svenska. Jag stavar bara på finlandssvenska. Men det var Cellerate. Det här har redan mycket att göra med PhoneGate. Och jag ser att det är allvarliga en Volkswagen Dieselgate några år sedan. Därför att man testar mobiltelefonen felaktigt. Till exempel man testar dem inte på det sättet som man använder dem. Så man har liksom några millimeters distans, även 15 millimeter här när man testar. Och det är inte bra. Och om vi skulle testa, där finns det. Gränsvärdet är nu 2 watt per kilogram. Och 2 watt per kilogram. Och då pratar vi om SAR-värde, Specific Absorption Rate. Det kommer från SAR, Specific Absorption Rate. Och om vi skulle testa det mobiltelefoner som vi använder dem, kan SAR-värde vara över 6 watt per kilo med vissa modeller. Så 3 gånger högre. Så tillåtet var 2 watt per kilo, men om vi testar dem mot huvudet eller på det sättet, så det är över 6 watt per kilo med vissa modeller. Och i Frankrike finns en läkare som heter Marc Areazzi som har jobbat mycket med det här. Och han har en organisation som heter PhoneGateAlert.org. Så PhoneGateAlert.org. Det är i Frankrike. Och en mycket känd professor Omkami från Utah universitet från USA. Så han har nyligen publicerat pappret som visar just det vad jag nu pratar. Och bara också PhoneGate pratar. Och där kan vi se att SAR-värde kan vara över 7 watt per kilo om vi testar det liksom mot huvudet. Och om kan vi säga det som trevligt, han säger every millimeter counts. Så det hjälper även om så alltid trycka mobilapparaten mot huvudet, magen. Och om ni är tvungna att svara mycket snabbt så jag har min så Mikkos rule of thumb, tumma. Så det här är Mikkos rule of thumb, every millimeter counts. Så man har lite distanser. Och det är omöjligt att trycka mobilapparaten mot huvudet på det sättet. Och Steve Jobs, här är han och vad han säger. Inte för mina egna barn. Bara alla andra. Så han var utvecklaren av iPad-läsplattan, men hans barn, de var inte tillåtna att använda. Intressant. Och som jag sa, redan vi över 200 forskare kommenterar att det finns tillräckligt med risker, det finns tillräckligt bevis från forskning att vi borde vara försiktiga redan med existerande teknik men också förekommande 5G-teknik. Och det var 5G-appeal.eu eller 5G-appeal.eu om ni kan kolla det, om ni vill kolla det noggrant. Och gällande läsplattor, om ni har kollat hur
barn, även bebisar, använder gräsplattor. Här är bara en gräsplatta. Så de använder det på dessa. Och det är inte bra. Därför att det är strålning genom ögonen ganska djupt till hjärnan. Och här forskare från Brasilien, Borges och andra, de har en bra film gällande det. Också bra forskningspapperet. Och de visar att även en sådan läsplatta med wifi-förbindelsen har ganska hög absorbering eller absorption till huvudet genom ögonen. Och Lennart kommer att prata mer om det, antar jag. Så Lennart har varit med i Lyon i Frankrike, där finns IARC, eller International Agency for Research on Cancer, och de fastade radiofrekvensstrålning redan 2011, möjligen cancerframkallande. Men frågan är just att vi har så hemskt många olika apparater och det är inte bara mobiltelefon som orsakar belastning. Och gällande belastning är också viktigt att förstå att om man bara använder mobiltelefon mot huvudet, även mot magen, det går djupare i en vuxen människa. Och den här bilden visar just hur djupt det går jämfört med en vuxen människa. Och i barns benmärg, där är mikrovågsstrålningen eller radiofrekvensstrålningen 10 gånger starkare. Och det kan vara problematiskt därför att där händer stamcell, eller på engelska stamcellproduktion. Och om någonting går fel, vi märker det inte genast. Det kan hända att vi märker det efter 10 år, 20 år och så. Och gällande 5G. 5G kommer att använda högre frekvenser och industrin och vissa andra säger att det är ofarligt därför att det stannar på ytan av huvudet. Men varje människa som har kollat millimetervågbehandlingar redan på 1960-talet, de vet att det går djupare. En forskare från Israel, Bezalel, ett andra, de säger att det går djupare genom svettkörtlar. Men det finns också andra orsaker varför påverkan kan vara större, djupare i kroppen. Och tillverkarna rekommenderar gällande mobiltelefoner att ha distans. Och här finns det. Vad är det? Överraskning. Kan ni ge ett tips till mig? Jag tar det kort. Det är liksom, där finns någon slags timer som stänger av apparaten. Jag försöker vakna det på något sätt. Där finns min badstrand. Mitt Allnö, fin plats. Jag rekommenderar Allnö. Vid Sundsvall. Jag börjar träna där i april och fortfarande simmar. Så, men nu ska vi gå till min presentation. Vi måste vara långsamt. Och även inte bara långsamt. Och nu ska jag börja här i kväll. Så det ska bli Lua 5G smarta eller Luma mobiltelefonen. Som har en antenn på 26 GHz området. Och det var intressant. Här finns en sådan varning. Det här är Motorola-apparaten. Här finns en sådan mini-varning att apparaten försöker stänga av 26 GHz antenn alltid när de är i närheten av kroppen, huvudet eller kroppen. Men min fråga är, vad ska det hända om det inte lyckas att stänga det där? Intressant.
Okay. Så, och anten blir mindre och mindre, och det kan vara även 16 anten, 5G-anten i en mobiltelefon. Även 16. Och där finns en bild av mynt, så att ni kan förstå hur liten är en sådan antennkomponent med 16 antenn. Och man kan rikta vissa antenn, till exempel i det här pappret eller i den här demonstrationen, man kan rikta 8 antenn till en viss riktning och 8 till en annan riktning. Och man kallar det här egenskap beamform. Beamform. Så att skapa en stråle. Och gränsvärd, fortfarande vi kan se något bra. Jag måste säga något mycket snabbt om gränsvärden här. Så vår gränsvärde i Sverige kommer från 1950-talet från USA gällande radar, när det var meningen att skydda radartekniken som besöker mycket snabbt platsen i närheten av radar och skydda mot akuta värmeeffekter. Liksom att choklad inte blir icke-choklad i fickan. Och om ni är intresserade på det här området, ni har en presentation i slideserien där om gränsvärde och hur det har utvecklat eller icke har utvecklat. Men det finns också en fin bok från Nikola Steen, The Microwave Debate. The Microwave Debate. I Sverige har vi ICNIR-gränsvärde. Jag ska snart berätta vad ICNIR är. Redan i Ryssland och Italien och i många andra länder, i Polen, det är så att där finns mycket lägre gränsvärde, 100 gånger lägre gränsvärde. Och det finns vissa läkareorganisationer som rekommenderar en miljondedal av ICNIR-gränsvärde till platser var en sjuk människa bor. Och om den här där människan är känslig eller reagerar aktiv till eller mot radiofrekvenser. Och här finns en sådan rekommendation från Europa. Och tack Igor att du har också varit med att hjälpa människor. Så verkligen det lönar sig att ha låg värd från basstationen till platsen där människor är sjuka. Vi pratar här också om jävighet. Vi har faktiskt, eller tyvärr, jäviga experter. Och problemet är att man har grundat en speciell projekt till Världshälsoorganisation och projektet heter International EMR-projekt. Och grundaren är Michael Ribaccioli och industrin var mycket involverad i början där. Det är så att finansiering kom hälften från industrin och den samma killen har grundat den här ICNIR-organisationen som heter International Commission on Non-Ionizing Radiation Protection. Jag undrar den här protection, därför jag har lagt märke på båda sidor. Och det är just gränsvärden är bara fokuserat på akut uppvärmning av vävnader. Och i Sverige man följer ju ICNIR-gränsvärden, men det förstår jag inte varför strålningssäkerhetsmyndigheter, SSM, varför de bara pratar om ICNIR och International EMR-projekt i WHO. Därför att man borde granska öppet forskningslitteratur och därefter göra rekommendationer. Ja, så. Och det var en granskande journalister från Investigate Europe. De kollade människor och vad det händer och de kallade den här grejen kartell. Jag kommenterar inte det. Så nu ska jag har inte mycket tid. Hur mycket har jag? Jag håller just på att titta. Du måste
måste hålla på lite till. Så, nu är det så läget, vad vi har undrat redan i Stockholm. Så man har installerat nya 4G-basstationer som man kan uppdatera till 5G. Och där finns redan 128 antennkomponenter. Och tidigare i en basstation det var bara några antenn, kanske 5 eller 20. Men i det nyaste det finns 128 och faktiskt även i det här 4G, nyare 4G-basstationen, det är möjligt att köra beamform. Så att välja vissa antenn och rikta dem till en viss riktning. Men det blir aktuellt. Jag ser att beamforming verkligen blir aktuellt med 5G. Och då pratar vi om massive MIMO. Så multiple input, multiple output. Så verkligen stort mängd av antenn som är mycket aktiva. Och här finns en bild från Törnevik. Och här finns en sådan basstation panel eller antennpanel som innehåller redan 512 antenn. Och man kan köra här 8 bin eller strålek. Och forskare redan kommenterar att 5G-system, jag ska läsa det på engelska, 5G-system can generate significantly higher power density and a specific absorption rate than the previous generations of wireless systems. Så det är inte helt sant när våra myndigheter säger att nej, om 5G kommer den strålning stannar på samma nivå. Det stämmer tyvärr inte. Och industrin har stora svårigheter faktiskt just nu i länder liksom Italien, Schweiz, Ryssland, Polen att köra 5G. Därför att om vi har lägre gränsvärde då måste skyddsområdet vara större. Och här är det så att skyddsområdet borde vara 115 meter omkring basstationen. I en land där det finns gränsvärde som är 100 gånger lägre än i Sverige eller i Finland. Och Lennart antagligen, du kommer att prata mer om det här så jag ska lämna det till dig. Och det, jag bara påpekar att i Ramazzini-studien där fanns det bara en antenn. Man testade effekten av en antenn när vi har det här tidigare 512 antenn. Så vi verkligen borde testa riktigt innan vi lanserar. Och jag pratade om beamforming så forskarna här säger från Italien att strålningsnivåer kan bli större i vissa punkter där det finns en sådan stråle. Och IEEE, eller IEEE, IEEE, man säger på engelska, så ingenjörernas världorganisation, de har fina videofilmer om det här. Men de inte pratar om hälsa, så jag bara rekommenderar att kolla hur den här tekniken fungerar. Men en annan sak är att vad är påverkan till hälsan? Och jag och mina många kollegor, vi är bekymrade över bil. Visst är vi bekymrade över människor. Men här finns forskargrupp från Dealens. Och de visar att den största exponering när vi går över 6 GHz, till exempel nära millimetervågområdet, den största exponering är just på 24 GHz. Och de säger att på engelska, this could lead to changes in insect behavior, physiology and morphology. Och vi saknar redan nu bina.
Så det kan vara allvarligt om vi kör tekniken som är inte testad. Och jag rekommenderar läsa det här Neufeldt musterpapperet från Schweiz, och de visar att även våra existerande gränsvärden skyddar inte. Speciellt för de som är intresserade av fysik, här finns många intressanta detaljer. Och det finns redan tre review-papper som visar att radiofrekvensstrålning kan vara skadlig för bina, fåglar, insekter överallt och sånt. Och vi har kollat med Lennart och andra forskare, vi har kollat studier gällande basstationer och epidemiologiska studier gällande basstationer, de flesta visar större risk. Och Europaparlamentet rekommenderar att minska belastningen, och nu är jag nästan klar. Till slutet jag ska säga en sak om energiförbruk. Här står det: a 5G base station is generally expected to consume roughly 3 times as much power as a 4G base station. Så de säger att en 5G-basstationen kan använda 3 gånger så mycket energi som 4G-basstationen. Och det är lite problematiskt nu för tiden. Vi borde ju minska energibruk när vi bara... Mina slutsatser kanske här. Så vi har helt utestat teknologi. Gränsvärdeskyddar tyvärr inte. Vi borde minska radiofrekvensstrålningsnivåer redan nu från existerande basstationer, mobilapparater och så. Och det finns stort behov för hälsosammare, lågstrålande skolor, platser, bostäder, vistelseområden, fordon, jag menar bussar, tåg och sånt. Så hemskt mycket arbete att göra. Tack så mycket. Finns det här en extra mikrofon så att andra kan höra, eller hur ska vi hantera det bäst? Eller jag kan ju upprepa också. Jag kan upprepa också. Ja, tack. Om ni inte hör. Vi ska, eller? Nej, men vi gör så här. Säg frågan så upprepar jag den. Jag vet att jag fick en fråga i förväg. Det var: hur kan man skydda sig mot 5G? Det var du som lämnade den. Jag ska svara mycket snabbt. Så först man måste veta frekvensen som kommer från basstationen. Och därefter man ska välja skyddsmaterial. Olika slags gardiner för fönstren och kanske olika slags mål. Att måla väggen och sedan jorda det. Så det är en möjlighet om vi skyddar, om nivån från strålningsnivå från basstationen är första. Men gällande mobilapparater som är nära dig när du reser i tåget och i bussen, det blir svårare och svårare. Jag själv, när jag reser i tåget, jag går genast till restaurangvagnen och njuter av organisk vitvin. Nästa fråga. Där, du har en fråga. Ja, se. Jag testar att tala högt. Funkar det? Jag kan upprepa, eller? Gabriela kan också. Du nämnde att de här sändarna på gatlyktorna, ja, ska bli framtiden. Vi har studerat Ericsson och Philips, de här stora multinationella företagen. De har slått sig samman och tillverkat sådana här gatlyktor med mjukvara i. Och när man tittar på hur de ser ut så kan jag se att det finns likadana eller väldigt snarlika redan i
finns planerad, till exempel min hemstad. Jag har gått och mätt. Var är din hemstad? Malmö. I Malmö installeras sådana lampposter. Det handlar om sändare på gatlykter som du har sett att det redan finns. Just som jag har mätt upp. Och du har mätt upp, ja. Så det här är ny information till mig att i Malmö det finns en sådan installation. Flera städer har redan sådana gatlykter med sändare. Och jag kommer nyss från ett besök i England också där jag kunde, i nästan varje stad under fallet, kunde få ett café av den här typen. Ja. Hörde ni, han har varit i England och där har han sett de här typerna i många städer. Ja. Men och gällande risken, jag måste kommentera med sådana gatulyktor på svenska som är samtidigt en radiofrekvensstrålningssändare. Så jag måste kommentera att vi borde ju mäta att säga exakt att vad är risken. Så jag lite försiktigt berättar om det. Men också problematiskt är att man kombinerar dåligt LED-ljus med radiofrekvensstrålning. Så man, även här man borde testa grejer så mycket bättre. Men tack att du informerade. Kanske vi besöker någon dag Malmö och kanske vi kontaktar dig. Vill du kommentera det? Det är på gång i Stockholm också i Smart City. Det är väldigt svårt att upprepa frågor dessutom. Vi har inga trådlösa mikrofoner, det är ett problem. Så kanske det är bättre att man upprepar liksom frågan till er. Ja, du får upprepa om du hör dem. Om jag minns. Men då, du har en fråga. Vilken teknik mäter 5G-strålningen? Ja, frågan var att vilken teknik mäter 5G-strålningen? Det finns inte många mätare som kan göra det. Gigahertz Solutions tillverkare har en sådan modell, om jag minns det, HFW59D. Men i varje fall, det är en mätare som mäter från 2,4 GHz till 10 GHz. Och det är samma mätare kan mäta riktigt radar, så det kunde kanske mäta ganska bra 3,5 GHz 5G i Sverige. Men problemet är om det blir installation där vi har 26 GHz. Där är det svårt att hitta bra mätarna och de är mycket dyra. Från Rohde-Schwarz. Tillverkaren där är Rohde-Schwarz. Så det blir dyrare och det är liksom problemet. Men jag bara säger att jag är nöjd att Sverige och Finland har börjat med 3,5 GHz, inte med 26 GHz. Men 90 GHz? Så tillverkaren för den där 3,5 GHz 5G-mätaren är Gigahertz Solutions. 90 GHz pratas det också om att det kan bli 90? 90 GHz. Jag har hört lite grann att det kan vara sådana Internet of Things-grejer som jobbar på 90 GHz. Men inte i många platser. Lite ovanligt fortfarande antagligen. Och hur mäter man det? Då måste man skaffa en mycket dyr Rohde-Schwarz apparat. Igor, du kunde kanske senare också kommentera. Du känner nog att det där mäter. Du sa förut vilket avstånd man ska ha mobilen ifrån kroppen. Men hur är det då med handsfree? Ja. Man stoppar i örat, är det en falsk trygghet eller? Ja. Du får upprepa. Det var frågan att varför slags handsfree ska man välja? Det finns olika slags handsfree. Jag ska först visa att om vi tänker att det här är en vanlig handsfree. Så man rekommenderar att använda handsfree liksom på det sättet. Ja. Eller använda mobiltelefon med högtalarfunktion.
funktion. Så på bordet man väljer att vem ska jag ringa om man pratar här. En annan grej är att vissa mobiltelefonmodeller, inte alla, de leder radiofrekvensstrålning via leden även till örat. Och därför det finns sådana luftslanggrejer. Och den här biten leder inte strålningen. Så det här är liksom stetoskop. Ja. Så är det en lösning. Och gällande Bluetooth-grejer, Bluetooth är den trådlösa sändaren vad jag sticker öronen. Om ni använder dem, de är ju bättre än att trycka mobiltelefon mot huvudet. Men om ni använder Bluetooth, jag rekommenderar att ni tar bort genast den där apparaten från örat när samtalet är över. Vissa arbetsgrupper, de är säljare och chaufförer, de kontaktar mig och säger att jag har använt Bluetooth 2 år, jag kan inte tåla mer, så det blir huvudvärk, muskelproblem på det här området. Därför rekommenderar jag så inte hemskt mycket Bluetooth, hörlurar heller. Är det bättre med högtalarfunktionen än handsfree? Ja, det är bättre kanske med högtalarfunktion, så det finns ingen ledning av radiofrekvensstrålning via ledet. Kanske, men det är nästan detsamma. Men jag själv skulle rekommendera att om ni använder handsfree, att ha en sådan luftslang. Vad finns de? Jag kan inte göra reklam, men i Sverige finns butiker och även här finns en representant av en sådan film. Mm. Vi får fråga runt lite där. Det är lite norrut från Stockholm, det kan jag säga. Och era vänner kan kanske hjälpa. Nu åter upp flera händer, är det... Ja, vad? Jo, vi ska välja. Ska jag välja? Jag tröttar. Ja, är det så att 3G, 4G blir kvar när... Om man nu börjar med 5G. De ska bli kvar. Okay. Jag vet inte hur länge, men de ska bli kvar. Det finns så mycket 3G, bara 3G mobiltelefoner och bara 3G apparater. Så de kommer att funka i fortsättningen också? Ja, men som jag sa, teleoperatörer har redan gjort det så att man kan köra liksom till exempel 4G och 5G nästan samtidigt från en basstation och erbjuda tjänster på 4G så att de är nästan 5G-tjänster. Det kommer liksom nya kombinationer. Och frågan var just att ska 3G och 4G stanna kvar, och jag säger att jo, ganska länge. Det är så här, alltså det känns som jag representerar en Facebookgrupp som är väldigt stor i Sverige, 13 000 medlemmar. Det pratas mycket om de här gigahertzen inom 5G, och vi har ju Active Denial Systems, alltså crowd control systemet på 95 gigahertz. Ja. Där du får en ganska skarp bränna. Så Armen har utvecklats i USA och Kina. Precis, och sen så florerar det runt lite om både man kan läsa och lyssna på nätet och sådär, om 60 GHz-nivån till exempel, som om man har förstått, om vi har förstått det rätt, eventuellt ska ha förmåga att försämra människans, bland annat människans syreupptagningsförmåga. Det är en fråga jag har till dig om du har kunskap om det. Och sen överhuvudtaget, min grundfråga är egentligen, blir det med automatik skadligare för bland annat oss människor ju högre upp vi kommer i till exempel millimetervågorna? Om man mäter kanske 5, 6, 7, 8, 26, 60, 95 och så vidare. Blir det direkt skadligare, eller kan man inte göra den kopplingen så tydligt? Är det mer komplicerat än så, så att säga? Frågan var att när vi går uppåt på frekvensområdet, och speciellt
när vi går uppåt där på millimetervågområdet? Blir det skadligare automatiskt eller vad är det? Så jag skulle säga inte automatiskt. Där finns vissa frekvenser. Så Igor kommer att prata idag om frekvensfönstren eller frequency windows. Så antagligen du kommer att visa att verkligen det kan vara liksom frekvens som är 42,35 gigahertz som gör att bakterier växer snabbare, men en frekvens som 53,33 gör det att samma bakterier växer långsammare. Så det här effekten är ganska komplicerad. Jag bara säger att det där behandlingsapparater som jobbar på millimetervågor, de startar cirka från 40 GHz och de opererar cirka mellan 40 och 60 GHz. Men igen, där inte alla frekvenser är aktiva eller har aktiv påverkan till våra celler, bara några. Så var det här på första raden, var det så? Ja, jag fick nog min, jag fick mitt svar, ja. Men det jag också tänkte på, kan man inte mäta frekvensen i de här Bluetooth? Att mäta frekvensen från Bluetooth, jag kan bara kommentera att grundfrekvens för Bluetooth är 2,4 GHz. Så det opererar på 2,4 GHz. Men Bluetooth har en mycket konstig puls, och det är pulsstruktur, eller puls, det är 1600 gånger per sekund. Så 1600 hertz. Och det är en del av säkerhetslösningen där. Så det byter eller vänder kanalen 1600 gånger per sekund. Och det, jag ser det där pulsen mycket aktiv. Ja. Så, det var en bra fråga. Är det relevant att använda SAR-mätningar var det finns en sådan skål i form av människans huvud som är fyllt med saltvatten, och sedan vi sätter mobiltelefonen bredvid den största styrkan i mobiltelefonen, och sedan vi har en sensor, värmesensor, och vi kollar att det är värmare i saltvatten. Så det här är testen för mobiltelefonen, så jag skulle säga att det har ingenting med hälsan att göra. Igor, du kommer att fortsätta härifrån med andra på eftermiddagen. Du pratade om att det finns en efterfrågan på 5G. Ja, det är konsumenterna som begär mer och mer och mer. Men handlar det här verkligen om den vanliga konsumenten? Jag har hört att det har installerats 5G på sjukhus till exempel. Men vi vanliga människor, kommer vi behöva köpa en ny telefon för att kunna få vissa tjänster? Ja. Frågan var att verkligen, är det så att människor verkligen vill ha mer tjänster liksom 5G? Eller vad är det här på gång? Jag kunde kommentera att allt det här är mycket om marknadsföring. Så man kan marknadsföra nya tjänster. Och det räcker att teleoperatörer får tillräckligt med kunder. Så ni kan efter det här evenemanget, ni kan kanske informera era vänner att det inte lönar sig med det där 5G-tjänster. En annan sak med 5G är att det kommer att bli mycket långsamt. Det är inte mycket
snabbare än 4G i början. Så även vad de säger i marknadsföring, hastigheten ska vara ganska långsamt. Och gällande sjukhuset, så vi har varit med Lennart i Umeå. Och Umeå planerar världens första 5G-sjukhuset. Och tyvärr ville de där läkarna och sjuksköterskor prata med oss. Vi är mycket bekymrade faktiskt att 5G-installationer gör att bakterier till exempel växer snabbare där. Och det blir sådana antibiotikresistenta situationer. Ja. Nu en sista fråga sen nu den. Ja, det är det som är ja. Det här är viktigt. Så frågan var om tinnitus som har vuxit hemskt mycket inom det senaste året. Och det finns forskning som visar att för ivriga mobiltelefonanvändare tinnitus är vanligare. Det finns även en eller två papper som visar att nära basstationen det blir tinnitusbesvär. Och den andra frågan var gällande Bluetooth. Hörlurar, och det är helt möjligt att sådana Bluetooth-hörlurar gör även situationen värre. Så jag antar att ju mer man säljer Bluetooth-hörlurar, desto vanligare blir tinnitus tyvärr. Jo, och gällande hörselapparater. Nu är det så att vi har så många sådana trådlösa hörselapparater som använder radiofrekvensstrålning. Och även två i båda öronen, och de kommunicerar via radiofrekvensstrålning mellan varandra och också med en annan teknik, så genom skallen. Och det kan jag inte fatta, men sådana finns. Jo, i vissa modeller, bra att... Så, gällande hörapparater, det finns fortfarande sådana hörapparater som inte orsakar radiofrekvensstrålning. Man måste bara söka. Och jag borde lite skriva om ämnet faktiskt. Ja. Men vänta, nu är det faktiskt så här. Frågorna växer ju mer vi talar, eller hur? Ni får trösta er med att på slutet av dagen kan man ställa mer frågor. Så efter varje frågeställa. Nu applåderar vi för mycket. Välkommen. Hoppas att det funkar för dig nu då, med bilderna här.
rörelse som kom i början av 2010-talet med massa appar i, och nu är det 50-versionen 5G som är på gång, och hur kompatibla de är med varandra, användningssystemet vet jag inte, och hur de här systemen ska samverka, det är väl fortfarande okänt, utom kanske teknikerna vet om det. Mikko var också inne på strålningen från mobiltelefoner in i hjärnan. Till vänster ser vi då genomsnitt av huvudet för en vuxen person, och vi ser då att man får i huvudsakligen strålning på samma sida av hjärnan där man håller sin mobiltelefon. Men om vi går till en sexåring så blir det i princip hela skallen bestrålad, så att det tränger betydligt djupare in och över på andra sidan också. Och vilket är bekymmersamt eftersom man ju har en mera känslig hjärnhämma. Hjärnan utvecklas fram till 20-25 års ålder, tills den är mogen. Vilket gör att man bör vara försiktig med mobiltelefonanvändning för ett barn. Och också skallbenet är tunnare, så att mer strålning går in i hjärnan. Och sen är ledningsförmågan i hjärnan är också större hos ett barn än hos en vuxen. Så det här är alltså ett allvarligt problem när det gäller användningen hos barn och ungdomar. Vi såg den här bilden också tidigare där vi har utvecklingen från en antenn som satt på toppen, och nu har vi i en mobiltelefon som kanske 5-6 antenner i de smarta telefonerna för olika uppkopplingar. Och särskilt då närheten till sköldkörtelcancer som vi ser här till vänster, då med, till höger med en antenn som placerad i basen av den smarta telefonen som kanske inte är så snabbt i det här läget. Och det här ger en strålning till sköldkörteln som är det gråa området här, som blir faktiskt en beräkning lika stor som strålningen in mot hjärnan. Så man får alltså betydande tillskott av bestrålning av sköldkörteln med den här tekniken. Och det här har leder till en ökning av sköldkörtelcancer och flödiga cancer. Det här visar då data från svenska cancerregistret, och det här är för kvinnor, och vi ser då att man får kring 2005 blir ett ganska tvärt avbrott här på incidensen. Vi ser då från vänster till höger antalet fall per 100 000 personer som man räknar, och det är alltså en markant ökning som man ser i Sverige. Den här staten går till 2014, men vi har tittat på data senare, att den här uppgången fortsätter. Faktiskt så sköldkörtelcancer blir betydligt mycket vanligare, och vi har sett särskilt att det är en typ som kallas för papillär sköldkörtelcancer, en speciell typ som är känslig för strålning. Den ökar mest i landet och mest hos kvinnor, och man vet att sköldkörtelcancer är vanligare hos kvinnor. Parallellt med det här så har vi också sett att det är en underfunktion av sköldkörteln, där man kan se liknande kurva, att förbrukningen av Levaxin, alltså ersättningstabletter för sköldkörtelhormon, ökar i landet. Och också diagnosen, hypotyreos som kallas, alltså en underfunktion av sköldkörteln, fortsätter. Det visar ju sammantaget att vi har en påverkan av sköldkörteln med den teknik som används idag. Jag ska prata först lite om 5G. Och det har ju myntats ett begrepp som Race to 5G som vi var inne på tidigare. Och var kommer det här ifrån? Ja, det är inte så att folk i gemene efterfrågar 5G. Det kommer från industrin i samarbete med politiker och också en del organisationer som gör riskbedömningar. Men folk i allmänhet efterfrågar inte 5G. Vi har redan en teknik som man kan använda med 4G, 3G som hördes med alldeles tillräckligt. Så det här är alltså en, som jag ser, en uppfinning av fysiker, och så ska man få ut det på marknaden, och i nästa del ligger naturligtvis stora vinstintressen. Vi har ju hört till exempel att Ericsson har vänt sin vinstkurva från negativ till positiv nu i och med säljer 5G. Nokia och 5G och Ericsson är stora spelare på den internationella marknaden när det gäller basstationerna. Den här tekniken var ju Mikko inne på lite grann, att vi har en tvåvägskommunikation, man tittar på output, som så sändare och mottagare står hela tiden.
signalen blir svag så hoppar den över till nästa basstation. Så att man får alltså strålar som rör på sig hela tiden i omgivningen. Det här är något helt nytt, för så fungerar det inte nu, utan vi har receptorer som bestrålas. Och den här bilformen, alltså strålknippet, det är ju särskilt besvärligt eftersom man kan tänka sig att de här strålknipparna korsar varandra. Och vad händer vid skärmspunkten? Det är en av de punkter som inte har närmare ljus. Det finns också problem med att byggnader, trä, snö, dimma, regn och så vidare kan minska strålens förmåga att penetrera och regleras automatiskt styrkan av den. Och att man kan behöva antenner inomhus som jag kommer in på. Det är också en reglering automatiskt av funktionen. Det finns en utredning, det syns inte det så bra, men en EU-utredning om det här som presenterades i april i år om 5G. Och det var två konsulter som tog fram det här, och det är lite förvånansvärt att det här har fått så lite uppmärksamhet. Det har ju talats om i media, det är inga myndigheter som har tagit upp den här utredningen där man slår fast flera intressanta saker. I State of Play Europe, USA and Asia. För det första säger man att det här blir tre gånger dyrare än nuvarande system. Så det är ingenting som är billigt, ingen quick fix historia, utan det här kommer att bli dyrare. Det är också så att utvecklingen drivs av telekomindustrin. Det är de som vill ha det här för att det blir nästa produktion som kommer ut på marknaden. Och som ni vet, inom en industri så gäller det hela tiden att utvecklas för att sälja mer. Och man får en CD med 5G i det filmet. Och man vill övertyga regeringar om att 5G behövs. Och också myndigheter. Så att det går liksom på ett högre plan än vi vanliga medborgare är medvetna om. Sen får man då från myndighetssidan då, och industrin, information till allmänheten att vi ska behöva det här systemet i framtiden. Man säger också i det här att mer forskning krävs för att förstå utbredningen av multipla strålar som man är inne på och att hur man ska mäta. Det finns nu ingen direkt mätmetod som jag vet för det här. Och hur ska man kontrollera strålningen vid minimultipel input, multipel output i millimeterfrekvenser. Och som jag sa så har man alltså en styrbar strålning, en aktiv antennteknik, och man fokuserar då strålen på en liten yta, det vill säga mottagaren, och de kommunicerar. Frågan är hur om man får en 5G-telefonsamtal, hur den hittar användaren, eftersom strålknittet är begränsat i sin sektor och användaren är någonstans där. Kanske Mikko kan svara på hur kan man hitta användaren i det här systemet. Vad jag har hört så kommer inte systemet att fungera med mindre än att den samverkar med till exempel 4G. Att det ligger någon funktion i basen och så kopplar den över på 5G, om jag förstår det helt rätt. Man sa till och med att det kanske finns en 50 Hz basfunktion som identifierar den här mobilen eller bilarna, vad det kan vara. Vet inte. Det här är också mystiskt att man inrättar en teknologi som man inte riktigt har grepp om hur den fungerar. Det finns nog inte vi som inte är insatta i det som... Ja, det här är också en bild ur utredningen. Och det är ju räckvidden av strålarna minskar med kvadraten på avstånden. Och ner till så har vi räckvidden. 10 meter upp till 1 kilometer, och den andra skalan är frekvensen. Och vi kan se att det går från 300 MHz längst ner till 100 GHz. Så att någonstans där säger man ju att 5G ska fungera. Det innebär att räckvidden blir väldigt kort om man har en hög frekvens. Och det blir alltså så att den typiska räckvidden är kanske 20-150 meter. Och det är det här som ligger bakom behovet av väldigt mycket basstationer. Det är mycket basstationer att sälja på marknaden. Mycket basstationer att köpa upp. Och
backup. Det finns redan nu i basstationen en batteribackup. Om elen slås ut så ska inte internetkommunikationen eller mobilfunktionen slås ut på en gång, utan batteriet ska räcka en viss tid. Jag vet inte hur lång tid, men och det här är uppgifter som får som att det är så verkligen att man behöver en batteri. Så här finns andra problem, det vill säga energikonsumtion som vi hörde om tidigare, men också batterier. Vi har inget system idag att ta hand om den stora mängden batterier som kommer att placeras. Det kräver mycket metaller som är svårtillgängliga. Om man ser över till batteriverksamheten i övrigt med eldrivna bilar och så vidare, så är det här en väldigt viktig uppgift. Det krävs alltså väldigt mycket batterier för det här systemet. En bra familj. Ja, man ser också i utredningen att som jag sa, det komplexa strålknippet som går fram och tillbaka i bägge riktningar, snabba riktningar, växlingar i tid och rörelse. Man kan inte förutsäga de här strålarna, så att därför är riskbedömningen en bit besvärlig eftersom man inte kan förutsäga hur strålarna rör sig i omgivningen, och att man måste utreda det här innan man lanserar det. Det ser man ett EU-dokument på. Har vi sett det här? Nej, det utreds inte. Värsta situationen, worst case scenario, säger att du har en fotbollsstadion, idrottsarena med 100 000 personer, och folk använder sin 5G där för att strypa, ladda ner stora datamängder, vilket det här kan göra snabbt, eller ringa eller videofilma. Hur blir belastningen för de 100 000 som sitter där? Det är det viktiga. Hur kommer den additiva när de här strålarna lägger sig på varandra och vi har eventuella korsande strålar? Vad händer då? Måste man säga också, vilket är viktigt, att man kan inte följa ICNIRPs gränsvärden när det gäller 5G. Och det var ju mycket att inne på de gränsvärdena som är en uppvärmningseffekt under 6 minuter. Och man säger också att man kan inte simulera och mäta 5G i verkliga livet, utan det borde studeras i laboratorium. Och det är också ytterligare en anledning för att man inte skulle införa det. Ja, faktorer för att införa 5G tar man också upp. Och där säger man att man ska enligt EU verka för en fri installering från 2020, alltså nästa år. Vi ska inte som medborgare kunna göra någonting, utan företagen får fritt fram enligt detta EU-dokument. Om det är direktivet uttaget eller inte, vet jag inte. Men förslaget är att det är fritt fram att installera dem. Ingen kan säga detta. Och därför ska man också ha en påverkan av befolkningen och myndigheter att vi behöver 5G. Och om man börjar fundera efter så är jag väldigt tveksam till om vi behöver det. Men man säger att det här ska användas till mera datalåg. Där är det naturligtvis så att man kan få stora datamängder väldigt snabbt. Man behöver more devices, alltså mer enheter som ska använda det. Allt ifrån glödlampor till kylskåp till blöjor. Har ni hört oss då? Man ska ha en blöja, ska man ha en liten sändare. Det kommer nu i äldrevården, vilket kanske är bra, där man lägger ut mattor framför sängarna och som reagerar på om något stiger upp mitt i natten och kanske ramlar. Man får också intressa som det har problem med kostnader och befolkningsförvärld på gång med digitalisering. Och så har vi detta med instant response, alltså internet of things, där ljud om självkörande, så kallade självkörande bilar, en hype just nu. Där man måste säga att det är en teknik som man kan ifrågasätta hur den fungerar. Och vem försäkrar de bilarna? Vi är medvetna om att telekombolagen får inga försäkringar för skador just nu. Lloyds har sagt sedan många år tillbaka nej till att försäkra dem mot olika skador som tekniken kan ge. Vad gäller för bilförsäkringarna? Det har ju diskuterats i USA. Vem är det som är ansvarig för en självkörande bil? Är det den som sitter som så kallad chaufför? Eller är det tekniken? Eller är det telekombolaget som levererar systemet? Vem blir en krock och dödsfall?
diskuterar fotgängare som kommer korsa vid. Det har varit en olycka, någon som är döda till och med för ett år sedan. Nu hade de testat tre olika fordon och ingen fungerade bra. De kände inte igen att det kom en gående framför. Alltså, testat med doktor. Mikko var inne på en mycket viktig sak, nämligen de riktlinjer som vi har. Och här ser vi längst ner flera länder som har förhållandevis låga riktlinjer och så längst till höger då ICNIRP, som ju SSM håller sig benhårt till ICNIRP. Och där har man ju sagt då att från Ericsson att de här länderna som har låga gränsvärden, där kan vi inte installera 5G för vi kommer att överskrida gränsvärdena. Och jag vet att till exempel Finland är på gång att diskutera och höja gränsvärdet. ICNIRP har inte fortfarande inte kommit med sitt nya dokument där man kommer att sannolikt att uppgradera gränsvärdena. Finland har ett förslag om 200 watt på en begränsad yta av en kvadratcentimeter jämfört med som vi nu har 10 watt på en kvadratmeter eventuellt. Men då ser man 200 på en kvadratcentimeter blir väldigt lite om man tar det på en kvadratmeter. Så att det är lite under logik. Det som också diskuteras det är längst upp på bilden att vi ska ha en tvingande installering av stationer och då vet ni att vissa byggnader eller många byggnader kan vara svårt att få in signalen i huset på grund av väggarna och då ska man också ha en slavsändare inne i hemmet. Och hur det här blir är frågan om man bor i ett hyreshus, vem bestämmer om det är bostadsrättsförening om det är en villa. Vem bestämmer om man ska ha en slavsändare inne eller inte? Mycket intressant fråga. Av demokratisk valör. Längst ner ser vi en installation och det är de här fyrkantiga burkarna som jag förstår som har 5G-basstationer. Och vi såg på bilden att man kan ha en massa antenner i samma basstation från de här fyrkantiga burkarna som nu installeras på många ställen. Det finns hälsorisker och som vi hörde så är det väldigt lite gjort på det här området. Man alltså implementerar ett system som inte är utrett. Och skulle det gälla ett läkemedel skulle det vara helt omöjligt att göra det här. Så varför är 5G-undantaget? Huden naturligtvis ett organ. Ögonen kommer att vara ett organ som ligger i risken. Svettkörtlar, antennfunktion, bakterier, antibiotikaresistens. Men också testiklarna kommer att vara oskyddade, så kommer tillbaka till. Ögat är ju speciellt bekymmersamt. Om man har, det har ju inte diskuterats nämligen de korsande strålarna. Om vi får strålar som korsar just i ögat, kommer det bli bildad. Vad händer med barnen som är särskilt känsliga? Vad händer med då ögonen på sikt? Det vet vi inte. Hudskador har ju påvisats och man experiment. Frågan är alltså om man koncentrerar en solstråle via ett brännglas till ett exakt punkt. Där får vi en strålskada. Men vad ICNIRP gör nu är att man smittar ut det här till en större volym och säger att på en kvadratmeter blir det så farligt. Och dessutom så det man andra fel man gör det att man bara tittar på medelvärden. Man tittar inte på pulserna. Har vi en puls som är väldigt hög på i minuten så blir ju medelvärdet under 6 minuter blir lågt naturligtvis. Och detta är ett gravt fel i de SAR-värden som vi har idag, där man döljer den sanningen. Som vi hörde så finns alltså en studie publicerad förra året som visar att man kan få en permanent hudskada även efter en kort strålning. Det har visats av två som heter Neufeldt Koster och det här är personer som normalt jobbar för industrin. De designar utrustning som används av industrin men de kommer den här och det är väldigt allvarligt. Det här har inte heller diskuterats någonstans eller någon har tagit hänsyn till det hela. Och det andra är att för 10 år sedan så kunde man visa att svettkörtlarna kan vara antenner. Vi har huden högst upp och sen har vi en svettkörtel som går in under huden och den kan bli en antennfunktion då, så att strålen via svettkörteln leds djupare in i kroppen. Man har också diskuterat att nervändar, nervrötter som vi har
Så vad finns det mer med 5G? En situation som är väldigt lite diskuterad, att det kan användas för övervakning både i hemmet och på andra platser. Det var ju en tvåvägskommunikation. Det finns ju till exempel diskussion att de nya TV-apparaterna med den här radiofrekvenstekniken, att de kan avlyssna ett rum som pågår i samtal och så vidare. Och det här används ju förstås för övervakning. Nu känner till det här med ansiktsigenkänning som man har i Kina. Om det är exakt den tekniken vet jag inte, men det är ju åtminstone den strålningstekniken där man till och med kan passera ingången till en tunnelbana utan att betala för att de gör en ansiktsigenkänning. Det måste gå väldigt snabbt. Högre frekvenser som är alltså problematiskt, och sen är det också det som är problematiskt är den pulsade strålningen, som alltså att man får höga pulser, och det finns väldigt många biologiska studier som visar på att den pulserna är farligare när du tar ett medelvärde, för att de har en större effekt på cellulär nivå. Det tar man inte heller hänsyn till. Och man behöver alltså ny dosimetri. Försiktighetsåtgärder, jag vet inte om det här syns. Försiktighetsprincipen antogs 2005 av UNESCO, och man säger då att när mänsklig aktivitet kan leda till moraliskt oacceptabla skador som är vetenskapligt trovärdiga men osäkra, ska åtgärder vidtas för att undvika den minskade skadan. Är någon som nu känner det? Nej. Resolution 1815 i Europarådet. Vi tar alla rimliga åtgärder för att minska exponeringen. Nürnbergkoden 1949 vore mycket trevlig att intressant att testa, där man gäller för alla experiment på människor och gäller för utrullning av 5G med nya högre frekvenser. Det här är ju ett experiment på människan, så att man skulle mycket väl kunna använda sig av Nürnbergkoden för att utreda det. Europeiska miljöbyrån varnade för strålningsrisker för vanliga apparater, och vi har också den svenska miljöbalken. Så det finns alltså verktyg här som man skulle kunna använda, men som tycks inte vara i funktion. Vi skrev tillsammans med Rainer Nyberg från Basa 5G-appellen i september 2017 och skickade till EU, där vi just, jag tog upp de här olika faktorerna jag nämnde, men också att det här är en ny teknik som kräver utredning innan man rullar ut det. Och de svar som vi har fått har ju varit väldigt negativa från EU, att det vill man verkligen inte göra, det tycker man inte behövs. Och nu skrev vi senast till EU i vårt tredje eller fjärde brev och sa att visa de dokument som ni baserar era kunskap på att detta är ofarligt för människan. Vi vill ha en lista på alla artiklar och dokument. Det de skriver då i svaret som kom i september är att vi litar på Skenir. Det är Skenirs utvärdering som gäller. Och Skenir var en utvärdering som gjordes, jag tror att det var 2015, vid EU om den här tekniken, och det är lite samma skuld och korn som Iknip, alltså att man bortser från risken, man säger att det här är ofarligt, man tar inte med alla studier, man tar inte med intressanta artiklar som visar på risker, så det är väldigt, om man säger, bias, en vinklad utredning. Observera att den utredningen har ingenting om 5G, så EU använder sig av en utredning från 2015 för millimetervågor som inte alls så att det här är ju vissa problematik, att man har tjänstemän som kryper bakom olika faktorer som man tittar på dem närmare, det visar sig vara osanna och oriktiga. Det är väldigt svårt för en som inte är insatt att förstå det här spelet som pågår. Ja, jag tänkte nämna lite om det här spelet då. WHO har ett faktablad som man gav ut i juni 2011. Då 2011 kom det i maj beslutet om att strålningen är möjligen cancerframkallande för 2D. För övrigt så är det något som inte har lett till några som helst åtgärder i världen.
man har något som är möjligen cancerframkallande strömmar man totalt i. Istället så går utvecklingen i den andra riktningen med mer och mer strålbelastning i samhället och av människan. Det som nämndes här så var vi en storspelare här, fysiken Michael Repacoli från Australien. Han var ordförande för WIC-GIP och han föreslog 1995 att WHO skulle starta WHO-EMF-projekt som han antog 1996. Alltså ett projekt inom WHO som skulle titta på strålning och risker. Och här hade vi Michael Repacoli som då var med och startade WIC-GIP. Han blev också chef för WHO:s EMF-projekt. Han etablerade omedelbart ett nära samarbete mellan WHO och WIC-GIP, vilket ju är en intressekonflikt. Och en stor del av det här projektet har finansierats av industrin. Och det personliga är fortfarande emeritus ordförande för WIC-GIP. Han rekryterade 2006 Emily van de Venter till chef för det här projektet. Hon har ingen forskning på området. Hon har en elektrisk ingenjör från Toronto och hennes avhandling gällde design av antenner för basstationer. Hon hade en professur som betalade telekomindustrin. Och det här visar ju då det smutsiga hantverket, skulle jag vilja säga, mellan industrin, mellan WHO, mellan de personer som man utser till olika poster. Man tänker alltså upp varandra. Vilket visar det här beslutet om att skriva WHO Radio Frequency Field. Det använder helt kriteriet, en graf. Och den här kom ut 2012 och skulle publiceras 2014. Den har fortfarande inte kommit ut. Så de har fått problem. Men om man tittar den vänstra raden, det kanske ser kanske, men de här sex personerna i det WHO som ledde det här, som var fem stycken medlemmar av WIC-GIP. Så de har liksom en inbördes kroppkorsbefruktning. Plus att man ser på Maria Feisting, andra raden, medlem också i Agnir i England som utvärderade det här, men också SSM, mycket viktigt. Så man ser alltså att samma personer som Mikko sa, de är inne i kartell och de täcker upp varandra. Och det är väldigt osannolikt att Maria Feisting, om hon sitter i knip och säger att det finns inga risker, att hon då nästa dag åker till SSM och säger, Strålskyddsmyndigheten i Sverige, och säger ja, här finns risker. Jag menar, alltså fungerar det inte. Så att här får man välja sida hur man vill ha det. Och sen svenska myndigheter litar helt på Strålskyddsmyndigheten och hänvisar till dem hela tiden. Ja, det finns ett etikrådet på Karolinska har ju beslutat att sådana som har en anknytning att de ska i sina publikationer ange, för det här är en intressekonflikt. Nu tror jag att det är lite bättre, men det har inte angetts tidigare. Det här är ju bakgrunden i Anders Malmström, en annan person i det här området som skulle ha varit med i Ajax utvärdering av cancerrisker. Och han skulle ha satt som chef för epidemiologigruppen, alltså den grupp som bedömer studier på människan. Men det var väl två dagar innan det här som Mona Nilsson, som sitter någonstans här, kunde påvisa att han var samtidigt anställd i sin brors lobbyfirma i Bryssel som jobbade för telekomindustrin. Och det hade han inte angett i sin intressekonflikt deklaration, vilket man måste ge innan man blev antagen som expert. Så han åkte ut och gjorde det igång. Han blev erbjuden av Ajax att komma med som observatör. Som observatör får man sitta någonstans i en bakre lag och titta på. Det var man ju lite för fin i kanten för att vara med på. Vi var några stycken som i mars 2017 åkte till WHO för att träffa Maria Neida som är chef för det här området och Emily van de Venter. Och vi sa då att ingen av oss har intressekonflikter, att vi kan delta i WHOs arbete om risker. Och det var klara beskedet var att
WHO använder Sarpiknip som är deras NGO som har en governmental organisation som officiellt arbetar med WHO och hjälper oss att en hel del i våra analyser som Marina gör sa och att de på deras Sarpiknips medlemmar är WHOs experter, alltså en sorts kroppskorsbefruktning av mellan Sarpiknip och WHO som nu visar på en stor konflikt inom WHOs riskbedömning. Det dokumentet har fortfarande inte kommit ut. Vad man nu har gjort för några dagar sedan så kom det ihåg med dokumenten och vi gör en ny utvärdering av hela området och eftersöker experter. Vilket är lite konstigt eftersom man har Arjan också ska göra den utvärderingen. Jag skrev en artikel om det här och som har väckt stort intresse över 60 000 öppningar av den. Det här visar strålningen inom WHOs lokal. Vi mäter samtidigt inom de områden vi var och den röda linjen visar bioinitiativs rekommendation på 30 mikrowatt per kvadratmeter. Biologiska effekter, WHO hade 21 mikrowatt, så de låg under så man kan säga att de skyddade sig själva åtminstone. Staplarna till höger visar när man kommer till dörren avformatet hur det ser ut på den basstationen. Så i knep har de här värdena 10 watt per kvadratmeter eller 61 volt per meter. I juli 2018 så kom i knep med förslag om nya riktlinjer för det här området. För det krävs 5G och sannolikt om man ska tolka det så lutar det att man ska höja gränsvärdena för att 5G ska kunna appliceras. Det är min tolkning men vi får se vad som kommer ut. Jag ska snabbt bara gå igenom här vad de säger. Det gäller hjärnan, elektrisk aktivitet, kognitiv förmåga, inknypsummer, ingen påverkan. Om man tittar på det här så finns det massor med studier, djurstudier och som visar försämrad inlärning, försämrad minne. Hippocampus är central i det här området. Det finns många studier som visar påverkan av hippocampus där minnet sitter. Försämrad funktion av stamceller, Igors specialitet. Och det här kan ge irreversibla effekter, alltså det är effekter som inte går att reparera. Påverkan av gener, nervceller, nervsystemets utmognad. Hur mår man? Ingen påverkan, säger man från Iknik. Ja, vad är verkligheten? Jättestor studie på 125 000 barn och ungdomar, publicerad 2012, som visar massor med effekter om man har exponering för mobiler och läsplattor som mamman har använt före under graviditet eller direkt efter förlossningen, kostnader, alltså efter förlossningen. Och ni känner igen de problemen, det är ju de som man ser hos så kallade elöverkänsliga. Men särskilt problematiskt är ju inlärningssvårigheter, koncentrationsproblem och annat. Påverkan av hjärnfysiologin säger man, alltså ingen påverkan. Ja, vi vet ju mycket väl att det här kan ge oxidativ stress, alltså reaktiva syremetaboliter. DNA-skador, välvisade genetiska effekter, blod-hjärnbarriären, kroniska skador. Och ett experiment på den oxidativa stressen så får vi den strålningen uppifrån som ger reaktiva syremetaboliter. Det är något som bildas i kroppen hela tiden när vi har reparationsmekanismer för det. Men det kan ju också gå fel så att det här kan ge en skada på DNA och kanske då att det kan attackera så att vi får sprängbrott i DNA och det kan ju leda till många sjukdomar. Alfa-tokoferol är vanligt E-vitamin. Det kan blockera den här mekanismen så att det här visar att det här kan vara en mekanism för antioxidanter som många ju tar för att minska symptomen. Det är också väl visat att hjärnceller från en råtta, att man får DNA-fragment i sin svansen till höger, fragmentering av DNA, väldigt kort exponering på 45 minuter, 0,6 watt per kilo under våra gränsvärden. Och det kan man jämföra med en kontrollgrupp där vi inte alls ser samma bildning av DNA-fragment. Hörsel, ingen påverkan säger man. Ja, ni hörde ju tidigare om att vi kan få tinnitus, öronsusningar, yrsel, sämre hörsel. Det finns många studier som visar på det. Nervsystemet, återigen ingen påverkan. Väl studerat att boende vid basstationer har bland annat påverkan av neurotransmittorer, alltså adrenalin, noradrenalin, dopamin, kortisol, sköldkörtelhormon som jag var inne på tidigare.
ser också att det finns ingen påverkan som ger neurodegenerativa sjukdomar som Alzheimer och Parkinson. Det finns studier på det också, att det kan man visst få av den radiofrekventa strålningen. Och om man tittar på utvecklingen av det här genomgripande utvecklingsstörning där autism ingår, och det är den röda linjen, och det här från knappt att jag själv ser 2001 och framåt. De första åren var det lite knackigt med registrering, men att vi ser ändå att man har en väldigt tydlig uppgång av detta i den svenska svenska registren, och det är en öppenvårdsregister. Den blå linjen är användning av trafik från mobiltelefoni. Vi ser att de här följer varandra väldigt parallellt. Sen kan det finnas andra mekanismer bakom det här också naturligtvis. Också. Men tittar vi i slutenvårdsregistret har vi precis samma sak. Det följer ingen ökning av utvecklingsstörning inklusive då autism, och den blå linjen mobildata. Och också för Alzheimer så går ju kurvan åt fel håll. Vi ser en ganska kraftig ökning från 2001 till 2017 som är det senaste. Och en faktor som vi faktiskt har ändrats under den tiden, det är ju vår exponering för radiofrekvensstrålning. Hjärtsjukdomar säger man att det finns ingen påverkan. Och vi hörde lite om påverkan av hjärtrytmen, det visar blodtryck, hjärtmuskelpåverkan, kardiomyopati som det heter, alltså sorts inflammation i hjärtmuskeln. Som är intressant, för det, exakt det här har man visat i den stora amerikanska NPP-studierna. Det är inte alls uppmärksammat när man får en signifikant ökning av hjärtmuskelinflammation hos försöksdjuren, kardiomyopati. Vilket om vi går till Mikos, lägg inte mobilen i bröstfickan här, för under bröstfickan ligger hjärtmuskeln. Så du får en hög strålning mot hjärtmuskeln. Inte alls uppmärksammat eller diskuterat, vilket man borde ha gjort i sin kampanj. Det här är då i slutet vård, ja, och visar då, det visar också på liknande sätt att den här diagnosen, kardiomyopati, den skenar också iväg uppåt. Det blir mer och mer vanligt i samhället. Det här kommer också under en period med ökning av den här teknologin. Återigen, någonting som Folkhälsoinstitutet borde ta tag i, Socialstyrelsen eller regeringen eller Innovation. Immunsystemet, ingen påverkan. Biogensin till report visar att det visst är så. Intressant är fertiliteten, alltså möjligheten att få barn. Det är sen från viktigt att det finns ingen påverkan. Och det är klart att vi har ju andra faktorer som påverkar, till exempel vet vi att många miljögifter har en hormonell påverkan och har kunnat påverka fertiliteten hos män och också risken för testikelcancer. Men det är klart visat att mobilen i byggsviktan minskar antalet spermier, man får defekta spermier, man får en misstänkt påverkan av fertiliteten, och det är också visat i djurstudier. Och i djurstudier, då ser man hos människan, ja, det är en massa andra faktorer också, pojkarna eller männen. Men i djurstudier har det kontrollerat för andra faktorer och kunnat i flera studier isolera att det verkligen är mobilen. Det är alltså den radiofrekventa strålningen. Så man kan säga här att väldigt många går omkring med mobilen i fickan. Och det ligger alltså nära testiklarna. Det är organ som inte är skyddade på något vis. Det är inte som hjärnan att vi har benhinnan framför eller att vi har ett skelett. Det ligger mycket och vi får alltså en strålning som också med de moderna apparna som håller på att bombardera med höga pulser som Nico visar så fint på en bild. Så att det här är ett allvarligt tecken. Man vet ju att fertiliteten går ner i världen. Det är säkert många faktorer, men det här är en. Ja, cancer. Det är märkligt om man säger att det finns ingen ökad cancerrisk. Vi har ju trots allt en bedömning från IOC att det faktiskt är så. Och det har visats hos djurstudier. Både gliom som har sett hos människa och
rubbar på hörselnerven. Och jag ska inte gå in på det här i detalj, men att det finns alltså nu olika studier som har tittat på risken för hjärntumör på samma sida som man använder sin bil, och den risken är sammantaget 2,5 gånger ökad, alltså statistiskt signifikant. Och på motsvarande sätt för tumör på hörselnerven, det är ju hörselnerven ligger ju ytligt i förhållande till hjärnan i övrigt, för som vi ser så har vi ju till höger där har vi hörselgången, och det är ju ingenting som hindrar strålen från att gå rakt in, bombardera trumhinnan och sen hörselorganen. Och det här är ju en form av signaltumör faktiskt för risken. Och där är det 2,7 gånger ökad risk i de studier som är gjorda, också signifikant. Hur ser det ut med data i sjukvården när det gäller hjärntumörer? Där har man sagt att det finns inget samband, för incidensen, alltså antalet hjärntumörer, ökar inte. Men tittar vi på de här data så ser ni ju linjerna, den blå linjen är för män och den röda för kvinnor. Att vi har ju faktiskt ganska kraftig uppgång av hjärntumörer enligt sjukvårdsregister. Och i synnerhet om man tittar på de tumörformer som inte har fått exakt diagnos. Och de här hamnar inte alltid i cancerregistret, för de diagnoserna bygger på att man har gjort en magnetkamera eller en datortomografi. Och man kan numera väldigt väl bestämma typ av tumör med de undersökningarna. Förr var man tvungen att borra ett hål och ta ett prov, och då fick man en mikroskopisk undersökning. Och patologerna rapporterar automatiskt till cancerregistret. Och det är ett väl fungerande system. Klinikerna på sjukhuset, så är vi folk dåliga på att rapportera till cancerregistret. Om man då har flera tumörer som aldrig får den här undersökningen mikroskopiskt, så hamnar de aldrig i cancerregistret. Så att man måste kombinera, vilket vi har gjort, både öppenvårdsregister och cancerregister. Och där finns det en klar uppgång. Samma gäller från England. Tumören i den sträckade svarta linjen, det är tumörer som sitter i tinningregionen eller i framlumpen, alltså de områden som är högst strålade. Ni ser ju att den sträckade linjen går upp helt klart, medan man inte ser samma med den sträckade blå linjen, att i andra delen av det här så ser man ju där samma. Det här visar vikten av att man vet vad man gör. Titta på tumörer som sitter i de områden som är mest strålade, och de suddar inte ut utan att titta på annat. Mycket klart visat. Det här är från Danmark. Danskarna har tyvärr inte publicerat sina data, men om man tittar på den mest elakartade hjärntumören, som kallas för glioblastom, och tittar på ökningen relativt till 1995, ja, så ser ni att de här staplarna går uppåt hela tiden. Så att man har alltså en klar ökning av glioblastom i danska cancerregistret. Och det som har kommit är nu, jag ska inte gå in på data här, men att NTP-studien, en stor amerikansk djurstudie, och där man hade kontrollen till vänster, ingen strålning, signal 1,5, 3,0 och 6,0 watt per kilo. Och sammantaget så ser man dels ökad förekomst av gliom, men också av förstadier till gliomhyperplasi, som man säger. Det är just sådana förändringar i nerverna som kan gå över till tumören. Och det är inte bara, utan tittar man på det så finns det ju andra cancerformer också som ökar. Så att man skulle kunna säga att det här är multipla organ kan faktiskt få cancer av. Till exempel prostatacancer, som är klart. Man såg också en ökning på motsvarande sätt av Chamon, det är så i hjärtat hos försöker. Det är samma tumör som hörselnervstumörerna, akusticus nellinom. Så att det är samma tumör från som man här hittar. Så här har man alltså exakt samma fynd från bägge områdena. Ramazzini institut i Italien hade exponering för 5, 25 och 50 volt per meter. Det är de två staplarna, och längst till vänster, de röda är kontrollerna.
att domen ligger inom det område som vi kan få på oss i det dagliga tillvaro. Man ser klart ökad förekomst av samtumörer, glion, glesälsyfeplasi, men också av de akustiksneuronomen, också här till vänster, med manliga råttor, sin hornråttor och sin total. Man kan inte förvänta sig att det här är en rak linje, för vi vet inte riktigt hur dosresponsen ser ut, men generellt sett så ser man en ökning hos exponerade djur. Det här leder ju till bekymmer hos ICNIP, för här har man ju en perfekt match med studier på människor som använder mobiler. Vi har trots djurstudier, men har också mekanismer som var inne på tidigare. Vad gjorde ICNIP? Jo, de publicerade för bara någon vecka sedan en artikel där man gör en del märkliga påståenden. Först säger man att det finns ingen verifierad mekanism för cancer. Men här har vi pratat om det finns oxidativ stress, det finns DNA-skador och det finns många andra mekanismer klart visade. Det struntar man totalt i. Men sen bland den mest värsta förfalskningen av resultaten är att de säger att den histopatologiska undersökningen, alltså de som tittade på mikroskopin, de visste om det var en exponerad råtta eller om det var en som var oexponerad. Så att de visste att den här råttan, det här provet som jag tittade på, det kommer från ett djur som har utsatts för strålning. Det här kommer från ett djur som inte har utsatts. Om man skulle göra på det viset så är det fundamentalt misstag i en studie. Jag tror att Igor skulle ha på skolan. För det är, alltså man skulle överhuvudtaget inte få pengar för att göra en sån studie där man har ett sånt allvarligt metodfel. Och det här var ju motsats från NTP, att det bryr man sig inte om. Utan man publicerar det och säger att det sitter blint av sin exponering. Man säger sen också att de här, en del av råttorna har en högre kroppstemperatur. Det måste vara värmen som har gett dem cancer. Men värme är ingen cancerrisk. Det är inte så att om man badar mycket bastu har man ökat cancerrisk. Eller man bor i på Rhodos när man ökar cancerrisk. Så det här är också något som man bara tar ur luften. Hitta på forskning. Man säger att det är bara vi som visar ökad risk för akustikusneuronomen som man tar sig med. Men det visar att det andra studier till exempel inte får med. Och sen så ignorerar man totalt att man har samma resultat i studier på människa och i djurstudier. Det här är ganska ovanligt att man har exakt matchning mellan tumörformer i djurstudier och hos människa. Det finns flera andra misstag i det här ICNIP. Vilka är det som står bakom det här? Ja, det är ICNIP Commission. Vi har ju redan tidigare antytt att det här är inte det mest renhåriga gänget när det gäller vetenskap. Erik van Rongen som är ordförande, han är biolog och han har ungefär 40 publikationer, han har ingen forskning på det här området. Maria Feisting, vice ordförande från Sverige, sitter i SSM till exempel. Hon är utbildad sociologi, socionom. Hon har ingen naturvetenskaplig skolning. Det finns en läkare i gruppen. Men i övrigt så är det fysiker, fysiologer och så vidare. Och, det är lite intressant, det kommer ju nu om det är tisdag eller onsdag ett program på svensk tv om 5G och en journalist ringde mig häromdagen och sa att den är 5G-appellen, att det är vem som helst som har skrivit på den. Vi har haft väldigt strikta kriterier, man ska vara forskare inom området, man ska vara och eller disputerad, om man inte har forskat så ska man kunna bedöma vetenskapliga handlingar. Man ska också kunna vara läkare. Det handlar ju trots allt om medicinska effekter. Och det har jag varit väldigt strikta med. Här har ju Mona till exempel hjälpt ganska mycket oss med det. Och så sa jag, det var ju en statistiker, Mikael, eller vad heter han från Örebro, han har ju skrivit under. Men han är forskare, han ingår i våran grupp. Han har 77 arbeten som är publicerade på det här, jämfört med Erik van Rongens 40. Alltså det visar vilken skevhet som finns här och det visar också att de intervjuade mig och sa att majoriteten av forskare säger att det finns inga risker. Det var en mantra som återkom från Sjöbergoman som jag blev intervjuad och jag försökte säga vilken är majoriteten. Men det är tydligen att, det kunde de inte precisera, men tydligen att 13 ICNIP personer är fler än över 250 som har signerat 5G-appellen. Det påminner om det här barnprogrammet om 4 elefanter eller 4 eller 5.
Slutsatsen ska vi, ja, det har vi hört. Hur är situationen idag? Det ser ut sådär. Det vill säga myndigheter och en stor del av befolkningen stoppar huvudet i sanden. De bryr sig inte. Och problemet är att vi har en teknik som så många vill ha och är beroende av. Vad kan man göra? Jag fortsätter studier förstås. Som jag sa, 5G behöver undersökas. AIA kommer inom 5 år att göra en ny utvärdering. Det är prioriterat, men det dröjer. EU-skrivelserna har varit helt negativa. Vi har inte fått någon respons. Vi har skrivit till samtliga nordiska regeringar. De enda som svarade är Sverige som sa att vi hittar på SSM. Etiskt tillstånd. Det installeras i 2 hus i Enskede, höghus 5G, och de har lämnat en lapp till varje invånare där. Och att ni ska, det kommer att springa lite folk här i korridorer och trapphus. Var inte bekymrade, vi håller på att testa 5G. Så att, vad jag gjorde det var att jag skrev till den centrala etiska nämnden i Sverige och frågade, kan man göra så här? För om man gör ett medicinskt experiment så krävs ju alltså att man har information om risker och fördelar, men framförallt ska man ha vad man kallar för informed consent, det vill säga att alla personer ska ha skrivit på en blankett och godkänt det. Vad säger Rosa? Det är inte forskning det här, det finns inget forskningsprogram, men du kan överklaga till nästa instans, den högsta, vilket jag gjorde, och då kom hem då svaren att det finns inget forskningsprogram, vi tar inte, vi kommer inte att bedöma det. Så att tydligen är det fritt fram i Sverige att göra försök på människor utan etiskt tillstånd. I medicin skulle aldrig detta fungera. Ja, vi har ju den stora skandalen på Karolinska, vilket vi vet, Macarinaffären, vilket tog tid att få fram. Men det här är ju ett jättelikt experiment som man utsätter befolkningen för utan etiskt tillstånd. Vetenskaplig oredighet. Där skulle man alltså egentligen testa de som skriver uppsatser av denna typ som är inte korrekta. Det är en vetenskaplig juridik, inte testat. Nürnbergkoden, inte testat. En Haagtribunal var intressant, inte testat. USA pågår ju domstolsförhandlingar om hjärntumörrisker. De har stått still ett antal år men har kommit igång. De har den tredje domaren på gång. Italien har ett antal arbetsrelaterade kompensationer för de som faktiskt tycks nu om de har fler fattigande. ICNIP behöver i princip skrotas. Enligt min mening måste ICNIP stängas ner helt. Och behöver etableras en ny organisation som är oberoende med oberoende forskare som inte har interna intressekonflikter. Hon nämnde att de är nu på gång. Informationskampanjer, där kommer ju olika organisationer in på att informera befolkningen och sen att man inte tillåter intressekonflikter. Mona har framfört att en internationell databas om effekter vore bra, alltså där man installerar 5G, att man noterar vad som finns. Jag var i Tyskland på en konferens för en vecka sedan och där har de just nu gett ut en bok om VLA, alltså internetanvändning i skolor. Den är väldigt bra, de har ett på tyska. Något liknande kan man göra i Sverige och dela ut alltså en väldigt tydlig information man ska tänka på. Men vidare, mätningar är väldigt viktiga. Här har vi ett exempel från Sacramento i USA. Om ni kan se den här lyxstolpen till vänster så sitter en basstation där. De påstår att den har 5G, men när de mäter sig mot det 4G. I vilket fall den här sovrummet där borta till höger, de strålar så mycket som cirka 15 000 volt. Nej, förlåt. Så 15 volt per meter. 15 volt per meter. Ja, och den här strålningen för de som ligger i sovrummet, det är inom området som ger cancer i italienska studier. Det ligger inom det området där man får cancer. Kan man göra så tydligen? Jag ska bara... Det var 466 000 mikrowatt per kvadratmeter. En annan enhet. Ja, men man kan... Jag kan säga att vi har en mikrostudiell mätreflexbron här i Gamla stan. Där finns en låg byggnad. Om ni tittar på den så finns en 12-15 antenner på den. Där var det väldigt högt. Det låg över 100 000. Jag ska bara
jämför det i Stockholm där det sitter folk och fikar. Hur ser det ut där? Ja, om man tittar här centralt, det här är en sån som termokoppel och Nico gör, så kan man ju se att man ligger någonstans 11 meter i det här området där man, och folk sitter och fikar här. Och det är det området där man får cancer enligt NTP. Ingen bryr sig. Hur ser det ut? Ja, så kan en strålning se ut. Alltså, vi har ju de här pulserna. Och det är klart att om man som SSM och BIC-nytt lägger ett snitt och tittar på ett medelvärde, då undviker man ju att titta på pulserna som är de farliga medelvärden. Jag har också tittat på en lägenhet där man hade en gasstation 6 meter från en balkong i Östermalm. Där ser vi barnets sovrum som ligger alltså den här var, på balkongen så ligger man alltså ganska högt. Enligt vår mening, jämfört med den röda linjen som är bara administrativ rekommendation, enligt vår mening är balkongen oanvändbar. Och det här måste komma ut med att man mäter på plats. Påverkar det värdet av en lägenhet till bostadsrätt? Enligt min mening kan man inte använda den som bostadsrättshus eller lägenhet, i synnerhet som det ser ut så här i barnets sovrum, mätt från klockan 3 till 4 på morgonen med den apparatur som Nico visar. Vi ser ju att på natten går det marginellt ner från 19-tiden, men det ligger hela tiden och pulsar på en väldigt hög nivå, vilket är riskabelt. Och slutligen den här phone gate, där man alltså nu har börjat titta på hur är den verkliga strålningen när man lägger på bilen mot huvud. Och som ni ser en, som man säger, det ligger under 2 watt allihop, de här 2 watt per kilo. Till höger så ser vi att de i själva verket ligger på 6-7 watt per kilo. Det vill säga inom de strålområden som i den amerikanska studien ger cancerrisk. Och det är väldigt många mobiltelefoner som den franska studien visar en förhöjd SAR-värde om det ligger mot huvudet. Samsung 34 stycken och så vidare. Man kan gå in på deras hemsida och titta om ens egen mobiltelefon ligger inom det förhöjda området. Jag träffade Mark Agassin på det här mötet för en vecka sedan. De har alltså en hemsida och de vill alltså få med fler länder i det här som efterfrågar om i Sverige är intresserade. Men för att göra det måste man göra en risk, man måste kunna laga. För mobiltillverkarna kommer att säga att ja, men det står ju någonstans finns det i slutet att oljemobil 15 mm från huvudet, som Nico sa. Då kanske man klarar att säga det. Men den verkliga strålningen är helt annan, vilket folk inte vet. Och slutligen, vad kan man göra mer? Jo, det här är en kampanj i Nicosia på Cypern, där man har, är man väldigt aktiv mot mobiltelefoner i skolan. Och man har till och med köpt, eller man har fått kampanjer på bussarna. Längst bak på bussen så har man alltså en annonsering om farorna med mobiltelefoni och trådlösuppkoppling. Så att det kör runt bussar i Nicosia och Limassol och har den upplysningen. Om det här skulle gå i Sverige, det är lite fåglarna. Det är i alla fall väldigt bra. De har lyckats väldigt bra i uppdragningen, alltså en intressegrupp som har gjort det här. Så alltså, det är ju så att vetenskapen finns där redan idag. Att vi måste reglera den här, men 5G måste stoppas. Vi kan inte införa 5G som det är. Som forskare kan vi göra väldigt lite. Vi publicerar, vi påvisar, men de som bestämmer, de bryr sig inte. Jag tror att det krävs massiv påverkan från befolkningen. Man får upp ögonen och helst vill man behöva juridisk expertis. Desto borde man bestämma dem. Men det är väldigt riskabelt som individ, för de här bolagen har muskler. De har 3 miljoner dollar. Vi jobbar nu i forskningsstiftelsen Miljö och Cancer. Ja, det var lite snabbt. Tack. Vi kommer, det här är
och sen så sätter jag stopp, för att annars kommer vi inte klara våra tema. Det här, du får en mikrofon här. Jag blir lite sträng, men det får väl bli så. Med ett ord vill jag kommentera Adels föredrag. Utmärkt. Jag vet inte om det finns något bättre att säga. Sen ska jag presentera mig själv också. För när du nämner Nürnbergkoden så slår det mig en sak. Jag är den första journalist skriftliga i Sverige, Ingemar Ljunggren heter jag, som beskrev en parallell till detta. Men jag ser nu kopplingen till 5G också. Och det är att 10 personer har vittnat till mig att de är utsatta för, inte sån där allmän strålning, utan riktad mot dem. Och det har att göra med artificiell intelligens. Där man vill koppla en stor dator med den mänskliga hjärnan hos dem här och köra trådlös kommunikation åt båda håll. Läsa tankar, skicka ljudmeddelanden, skicka bildmeddelanden, skicka hjärtfrekvenspåverkan och så vidare. Och man har valt Sverige, detta heter mind control i Tyskland på 30-talet. Amerikanerna tog över det, kallade för mind control. Det blev debatt i USA och då förlade man det till Sverige. Jag vet inte hur många som är utsatta, men jag har pratat med så många. Och en del har varit nära vänner till mig före detta inträffade. Så jag, de är trovärdiga. Jag vill fråga publiken, hur många har, jag kan säga två namn då som är offentliga. Jag tappar hela igen det där. Robert Näslund har gått ut med detta. Han fick ett chip inopererat på 60-talet. Han fick opererat ut det. Nu är det nanoteknik så antennerna är så små. En annan är Magnus Olsson, levde i exil i Polen. Båda har ensidigt. Hur många har hört talas om det? För första gången så vill man skjuta budbäraren. Och hälften ungefär. Och det är parallellt till de eviga tjänsterna. Ingen trodde ju det hände i början. Du har hört talas om det, va? Ja, sen tar vi in intervju med detaljfrågor ute med middagsbordet. För min tidsskrift, Almanova. Nu tar vi en paus. Nu har vi tagit lite av den tiden. Lyssna. Vi möts här inne igen 2:00. Okej. Okay.
Nu får ni ställa er i kö där ute och äta, eller om ni går ut och andas frisk luft eller vad ni nu gör. Bravo! Nej, inte, nej, hallå, hallå, inte den micken. Den andra, inte den. Sen vi också har militära applikationer, så like mindsetting, weapons, seizure induction, zombie, Pandora project, and AES project, just as an example. ADS program, so-called active denial technology, so tekniken påstås vara icke-dödlig och tekniken använder mikrovågor, faktiskt millimetervågor med frekvensen 95 GHz för att stoppa individer utan att orsaka skada innan en dödlig konfrontation utvecklas. Och du kan se på den här webbsidan för detaljer. Tekniken utvecklades av the Air Force Research Laboratory, the Department of Defense Joint
Tsar, som skapades för att undersöka de hälsoeffekter av mikrovågsexponeringen av USA-ambassadens park, Sovjetunionen, i 1980-talet, så kallas Kondor-projekt. Sen vi har också medicinska tillämpningar. En stor faktor i öst, men inte i väst. Och finalt har vi risker för hälsan. Vad är viktigt drivkraft idag? Olika vetenskapliga baser användes vid utvecklingen av grundläggande exponeringsbegränsningar för olika frekvensområden. Så idag ska vi prata om de två. Så den första mellan 10 MHz och 10 GHz som användes i 2G, 3G, 4G och 5G. Och tillhandahålls grundläggande begränsningar för specific absorption hastighet, specific absorption rate, SR. För att förhindra hela kroppens värmestress och överdriven lokal vävnadsuppvärmning. Och sen vi har frekvensband mellan 10 och 300 GHz. Så faktiskt millimeter vågor. Som kommer att användas i 5G. Och till tandhålls grundläggande begränsningar av aktivitet. Att effektheten för att förhindra överdriven uppvärmning i värme vid eller med kroppssultan. Det är viktigt att se att elektromagnetiska strålningar varierar i många aspekter. Och jag ska visa några av dem. Det är intensitet, incident effektheten, våglängd eller frekvens, total exponeringstid som kan bli kontinuerlig eller avbruten, akut och kronisk exponering. Modulering är mycket viktigt, som kan bli amplitudmodulering, frekvensmodulering, fasmodulering eller någon komplex modulering. Och paralysering är också viktigt. Så dessa och andra parametrar visade sig påverka den biologiska effektiviteten av elektromagnetisk exponering. Så, strålningen från mobiltelefoni, första generation, mellan 450 och 470 MHz. Så sen vi hade 2G, den här frekvensområden, 3G, MTS, Universal Communication Systems. Den här frekvensområden, 4G, den här frekvensområden och 5G, som faktiskt använder frekvenser från 2G, 3G, 4G plus millimeter våg. Igen, mellan 30 millimeter våg och mellan 30 och 300 GHz. Så, SR-värden. Så det är klart att en del av mikrovågornas energi från telefonen eller väststationen tas upp i kroppen. I första hand av hodet och handen från telefonen eller hela kroppen från väststationen. Och omvandlas där till värme. Samtidigt med att mikrovågorna absorberas i kroppen avtar deras intensitet. Och sen i allmänhet, 2, 3 och 4G-telefonens mikrovågor tränger därför inte mer än 2 eller 3 centimeter i kroppen. Och 5G mikrovågor mer än 1, 2 millimeter
Så den där måste vi prata om kemiska effekter och icke-kemiska effekter. Och uppvärmningseffekt eller temperaturhöjning. En accepterad effekt av kura och pekura under 30 minuter uppskattas orsaka en temperaturhöjning på cirka 1,7 grader i huvudet. Utan blodflöde. Uppvärmningen av hjärnan beräknas utan blodflöde bli säkerhetsstandarder för mikrovågsexponering. Nuvarande säkerhetsstandard av International Commission for Non-Ionizing Radiation Protection baseras på termiska effekter av mikrovågor i akuta interkroniska exponeringar. Dos eller ackumulerad absorberad energi definieras inte av IPI för mikrovågsexponering och SR-värde på våtbekörare används av IPIC på riktlinjen. Men säkerhetsstandarder varierar betydligt upp till 7000 gånger mellan länder. Och frågan är varför? Därför många grupper över hela världen beskrev olika icke-termiska biologiska svar på mikrovågor, inklusive cancerrelaterade effekter och andra hälsorisker som vi har nyligen granskat i den här publikationen. Så vad kallas European EMM Guidelines 2016 for the Prevention? Diagnosis and treatment of EMF-related health problems and illness. Om ni tittar på temperaturen, i allmänhet rapporterar cirka 60% av tillgängliga experimentella studier icke-termiska biologiska effekter av mikrovågor. Och igen, det är mycket viktigt att icke-termiska biologiska effekter av mikrovågor beror på flera fysiska parametrar och biologiska variabler. Och skillnader i dessa parametrar och variabler mellan studier kan vara en enkel spel för olika resultat. Till skillnad från Lisa Postoinen finns det många studier om biologiska effekter av millimetervågor. Historien om biologiska effekter av millimetervågor i Sovjetunionen började när gruppen av klinician Nikolaj Dmitrijevich Devyatkov Farfen uppfann pocketlampa MMW-laboratorium. Och apparaturen av dessa laboratorier fick vad som senare har kallats mikrovågssyndrom. Ursäl, sömnproblem, kronisk trötthetssyndrom och förmåga att tänka klart, huvudvärk, illamående, depression, dermatit, eksem, kramper och nervyr. På
Sedan 1972, när den första boken om biologiska effekter av mikrovågor publicerades i Ryssland, har tiotals böcker publicerats om detta ämne på ryska också. Bland annat upptäcktes terapeutisk effekt av mikrovågor. Fram till år 1991 godkändes flera medicinska apparater av USSR, Ministeriet för hälsa, för terapeutisk behandling av olika sjukdomar med mikrovågor. Det är ett exempel av medicinska apparater. Vänligen terapeutisk behandling utfördes vid så kallad resonansfrekvenser, som ofta differentierades baserat på en maskins reaktion, vänligtvis subjektiv. Förstås observerades både terapeutiska och skadliga frekvenser mellan mikrovågor. Till exempel Sifko med kollegor i 1988 beskrev frekvensen 56,76 GHz som hittades under en vanlig sökning efter terapeutiska frekvenser baserade på sensoriska reaktioner hos en patient med duodenostro. Негатив шенства дефинирован со спаспис самодрагонник ав мускулус квадрисепс и морис. Обзервирован со пепода гонгер унда апельсирин миллиметр вогу вид гена фрекенс вид магенс акупунктур пункт дефинсет. Denna sensoriska reaktion tillåt spårning av magens akupunkturmeridian med användning av en statisk magnet vid 4 millitesla. Exponering i denna skadliga frekvens 56,76 GHz har förvärrat patientens hälsotillstånd. Således avbröts denna exponering och patienten fick behandling vid resonansterapeutisk frekvens som upptäcktes genom typiska produktiva sensationer. Efter framgångsrik läkning av magen vid den terapeutiska frekvensen av millimetervågor resonans. Forsvar patientens negativa respons på frekvensen 55,76 GHz. Så jag började studera biologiska effekter och hälsoeffekter av millimetervågor i 1987 vid Moskva Engineering Institute. Och jag ledde biologisk fysisk laboratorium för det tillfälliga forskningskollektivet OTLIK. Detta kollektiv skapades i 1986 efter beslut av den sovjetiska regeringen och inkluderade flera forskningsorganisationer från Sovjetunionen, inklusive Moskva Engineering Institute, och bestått av cirka 200 forskare, ingenjörer och läkare. Och mitt laboratorium bestod av ingenjörer, fysiker, biologiker och läkare. I huvudsyftet var att studera mekanismer för millimetervågeffekter och förändring av millimetervågeffekter. Så, och vi använde
sia quello che vi vuole di Marco Show, inclusive di una singola. Och det finns två olika tekniker som kan mäta dina slingor och efter dina toxiska ämnen som resulterar i utsträckning som här av dina slingor. Eller efter stressrespons som resulterar i kondensering av dina slingor. Det är det normala sättet här. Så den här tekniken kallas cognitive state. Så du kan observera i mikroskop. Normala celler är celler med uppsträckning av dina slingor som menar att det finns dina toxiska effekter eller dina skador. Och celler med kondensering av dina slingor som menar stressrespons. Och anomalans responsen till tajmerskärmen, så vi använder det metoden på samma sak i rotary risk inhibitor. Så här är utsträckning, som här, kondensering, som här, och normala celler. Så, och effekter av millimetervågor vid låg intensitet som var informerad med intensitet producerade av transmissioner observeras endast i små frekvensfönster eller massor. Så kan vi se på den här bilden. Så här vi kan se effekt. Utsträckning av dina slingor som menar dina skador. Inte effekt här. I den här frekvensen går det igen. Frekvensfönster. Ingen effekt här. Så här. Med minskad intensitet sågs förändringen av mikrovågsresonansfönster. Så den här intensitet som används i basstationer producerar mycket små resonansfönster. Vid vissa resonansfrekvenser observerades icke-termiska effekter vid specifiska intensitetsfönster. Så det finns också intensitetsfönster som ni kan se här. Vad är viktigt att minskade intensitet kan kompenseras med ökad exponeringstid. Så den metoden att exponeringstid kan vara viktigare för effekter av millimetervågor än intensitet. Så den menar att med mindre intensitet och stor exponeringstid du kan göra samma effekt som med stor intensitet än mindre exponeringstid. Effekterna varierade med celltäthet, vilket tyder på kommunikation mellan celler under inverkan av millimetervågor. Och maximal effekt observerades vid celltäthet liknande den mänskliga mjuka vävnaden. Och detta var det faktiskt i linje med så kallad Frurich mekanismen på millimetervågor och mikrovågor vid reglering av vävnads homeostas. Det var också mycket intressant och viktig information. Antal studier har visat att icke-termiska
effekter av mikrovågor påverkas av statiska magnetfält och elektromagnetiska fält med extrem låg frekvens. Det är viktigt att identifiera variationen av icke-termiska effekter på grund av avgränsade elektriska apparater, kraftledningar och andra PLF-källor och för förändringar i statiska magnetiska fält i det geomagnetiska fältet. Så det menar att faktiskt om du planerar detsamma ställe här och i Europa, du ska observera olika effekter på grund av här och i Europa, lokala, statiska och extremt låga frekvenser, fält är olika. Så polarisering. Vi var den första gruppen som rapporterade millimetervågdetektor beroende på polarisering i många replikerade experiment mellan 1988 och 2004. Det är första installationen som vi använder för det ämnet. Så den tabellen här visar att effektiv polarisering varierar beroende på dagens frekvens i olika typer av celler i respons på epitermisk infravåg. Polarisering. Okej. Okay. Jag visar dig den här bilden. Så millimetervåg. Så den här är elektrisk fält. Den här är magnetisk. Okay. Så och den här våg har så kallad linear polarization. Linear polarization. Så menar att elektrisk fält varierar som led i linjen. Okay. Så om du kan rotera elektrisk fält som led eller som led, det kallas left circular polarization or right circular polarization. Och det är kritisk parameter också för galvaniska effekter av magnetvågor. Så nu ska jag prata lite om biologiska parametrar. Så i den här studien så vi använde molekylära genetiska metoder att förlänga kromosom i cellen. Och vi exponerade cellerna med olika kromosomer i detsamma millimetervåg. Och vi observerade att förlängningen av kromosomer ledde till förskrivningen av resonansfrekvenserna i cellens respons på millimetervåg. Precis som förväntat från fysisk teori. Så de här experimenten visar att det är DNA faktiskt som bestämmer vilken frekvens är effektiv, vilken frekvens är inte effektiv. Och det också menar att genotyp är mycket viktig parameter för att observera effekter av mikrovågor. Som kan förklara att olika individer, för exempel, har olika effekter på samma exponering, intensitet eller exponeringstid. Så, och förstås, icke-termiska biologiska effekter av mikrovågor beror på flera fysiska parametrar och biologiska variabler. Och därför bör
väsentligen samma exponeringsvillkor användes i replikationsstudier. Det är kanske ofta IQ-programmet, och de ser att det finns inte replikationer av originala studier. Och det är faktiskt på grund av att olika studier använder olika parametrar för exponeringen. En av de första studierna om minimikrovågeffekter publicerades på engelska i 1979 av Sidney Webb. Reglering av genotryck för induktion av profagelamma i vissa gener i Escherichia coli har studerats omfattande på molekylär nivå, och Webb har emellertid visat att uppkopplingen av profagenerna från vissa gener till lutesutveckling kan åstadkommas genom exponeringen till för minimikrovågor. Och vi följde de krav som beskrivs av Sidney Webb. Han var i laboratoriet. Och som väsentlig för mammografiproduktion av profagelämnen. Och vi producerade sina resultat och publicerade den här. Vad är också viktigt? Modulationsschema för småband och bredband som kan bli frekvensmodulering, amplitudmodulering, fasmodulering och komplexmodulering. Det finns bevis för moduleringens roll i effekterna av mikrovågor som erfordras i Sovjetunionen i Ryssland. I den här omfattande granskning av forskningen om biologiska effekter av pulserad radiofrekvensstrålning i Ryssland och föredetta i Sovjetunionen var publicerades i 2000. Och den här, en antal studier av god kvalitet har övertygande visat signifikanta bioeffekter av pulserade mikrovågor. Modulering var ofta den faktor som bestämde den biologiska svarsformen, och reaktionerna på pulserade och omodulerade strålning vid samma tidsmedelvärde var i många frågor väsentligt olika. Och vi har också granskning på russiska om moduleringsvågor i effekterna. Mycket lite har gjorts i laboratoriet med riktiga signaler, med riktiga modulationer, med riktiga frekvenser som användes i mobilkommunikation. Den flesta av dem har inte testats hittills. Så vi testade några riktiga signaler från GSM, mobiltelefon och QMTS mobiltelefon. Så vi exponerade mänskliga celler, och testmobiltelefoner är programmerade för att välja GSM-frekvens eller QMTS-band med mycket låg intensitet. Så mättas i experimenterna. Så faktiskt, under samtal utsätts GSM-användare för mikrovågor vid olika frekvenser. Det finns 124 olika kanaler frekvenser som används i GSM-nyttjande. De skiljer sig med 0,2 MHz i frekvensområdet mellan 890 och 950 MHz. Och frekvens tillhandahålls av passpersoner till en mobiltelefonanvändare beroende på antalet av slutna användare. Frekvensen som ändras av passpersonen under samma samtal. Således uppskätts
du får olika signaler varje gång du pratar. Det är mycket komplicerat modulering som används i GSM. OMGS kontra GSM sänder mobiltelefoner från 3D-generationen en bred bandsignal. OMGS mikrovågor kan leda till högre biologiska effekter på grund av eventuella effektiva frekvensmönster. Och det är mycket komplicerat OMGS modulering. Så i alla fall, vi exponerade lymfocyter för epidermiska GSM 950 MHz. Och så att den här exponeringen och 3G-exponeringen på 1947 MHz hämnar ljudet av denna vibration och fossil. Så det menar att de verkar system för vibration av denna skala. Och den andra frekvens som vi använde, 905 MHz, påverkar det inte celler. Så det fanns signifikant effekt, bara ett 915 MHz och inte effekt, ett 905 MHz. Och det signalen var också effektivt. Vi också observerade långvarig hämning av dina reparationer i humana lymfocyter efter ett timmars exponering för den här frekvensen och kvantitetsfrekvensen immuniteten vid 905 MHz GSM. Så igen, resultat som visar att frekvens är viktig för biologiska effekter av mikrovågor. Den samma exponering för GSM och kvantitetssignaler hämnade denna reparation i humana fibroblaster. Igen, ingen effekt vid 905 MHz GSM. Studier med stamceller kan vara särskilt viktiga eftersom olika typer av cancer, både tumörer och leukemier, kan komma från stamceller genom genetiska och epigenetiska förändringar i stamceller. Så därför studerade vi också stamceller. Och faktiskt, mänskliga stamceller var mest känsliga för både effektiva GSM och kvantitetsexponering. Vi också observerade att till skillnad från fibroblaster anpassar stamceller sig inte till kronisk exponering. Långvarig hämning av dina reparationssystem observeras under kronisk exponering av mänskliga stamceller, inte under kronisk exponering av fibroblaster. Så stamceller är mest känsliga. Lennart pratade om mekanismen att millimetervågor exponering inducerar reaktiva surarter, reactive oxygen species. Och vi också studerade detta och vi såg att vi såg högre vågor efter en timme på MTS-exponering i både lymfocyter och stamceller som var markerade med speciella tekniken. Så här kommer slutsatser om våra experiment med mänskliga celler. Så på MTS-exponering inducerar reaktiva surporter som kan leda till dina skador. Mikrovågor från MTS och GSM
mobiltelefonen hemma. Ljudningen av den här rekorationen fossilt man ser det på olika typer. Det fossilt för att belasta på stamceller. Dessa långvariga effekter tyder på allvarlig stressrespons och störning av balansen mellan celler och rekorationssystemet. Mänskliga stamceller var mest känsliga för mikrovågor från mobiltelefoner. Vilken kan ge en mekanistisk länk till samband mellan användning av mobiltelefoner för cancer och för högre cancerrisk för barn. Det är viktigt att samma GSM-frekvens påverkade alla testade celltyper mellan en annan frekvens, inte det påverkade skala. Uppgifterna uppmuntrar identifiering av dessa frekvenskanaler på L-band för mobilkommunikation som inte påverkar mänskliga celler. Så, och epidemiologiska fallkontrollstudier visar att långvarig användning av mobiltelefon ökar risken för hjärncancer. Också djurstudier stöder nu utvärderingen av millimetervåg cancer från kallande endoskoper. Det är viktigt att säga att befolkningens exponering för mikrovåg från basstationer växer kontinuerligt. Flera senare europeiska, australiska och koreanska studier indikerar att basstationer för mobiltelefoner är huvudkälla för exponering av hela kroppen för millimeter för mikrovåg. Endast två studier är tillgängliga på effekter av mikrovåg och exponering på mobilstationer. Indikerar de flesta på negativa hälsoeffekter, inklusive cancer, fertilitet och prenatal utveckling under barnens exponering av människor. Det finns också studier som visar att ackumulerad dos under kronisk exponering verkar vara en viktig parameter för bedömning av cancerrisk från basstationer. Den här exempel visar en signifikant ökad risk för alla neoplasmer hos barn, men högre än median exponering för basstationer. Nu kommer jag till slutsats om mikrovåg exponering. Så basstationer blir en viktig källa till människans mikrovåg exponering i miljön. Kronisk exponering för icke-termiska mikrovåg kan resultera i olika hälsoeffekter som påverkar centrala нервной системы, fertilitet, иммунфункционер och orsakar eller främjar cancer. Sammantaget visar tillgångliga studier att icke-termiska mikrovåg effekter ackumulerades under kronisk exponering. SR-baserade IQ-säkerhetsstandarder som har vidtagits för att skydda mot akuta termiska effekter av mikrovåg är inte tillräckliga för att skydda allmänheten från kronisk exponering till icke-termiska mikrovåg och mobilkommunikation. Nya säkerhetsstandarder bör vänligtvis antas baserat på data från flera studier om kroniska exponeringen och mekanismen för icke-termiska mikrovågseffekter. Det bör förväntas att en bestämd del av den mänskliga befolkningen
till exempel barn, gravida kvinnor och överkänsliga personer kan vara särskilt utsatta för kronisk exponering för icke-finiska mikrovågor. I allmänhet bör nyårssignalen om mobilkommunikation testas i kronisk exponering innan de tas i bruk. Och den sista bild som visar slutsats om 5G. Så introduktion av 5G-tekniken kommer dramatiskt att förändra mänsklig exponering för mikrovåg och millimetervågstrålning. I vilken utsträckning 5G-tekniken kommer att påverka biologiska system och människors hälsa är inte utforskat. Baserat på en vanlig grundläggande råd för millimetervåg vid reglering av jordens och nästan fullständig frånvaro av millimetervåg i atmosfären på grund av effektiv absorption som antyder brist på anpassning till denna typ av strålning kan hälsoeffekterna av kronisk exponering vara mer betydande än på vilket annat frekvensområde som helst. Implementering av 5G-tekniken är för tidig. Utökad forskning med kronisk exponering av mänskliga celler, djur och människor behövs för att utesluta potentiellt skadliga signaler från 5G. Människors individuella känslighet för strålning från 5G-vågor, inklusive millimetervågorna, bör studeras inte i provokationsstudier som i allmänhet är värdelösa. Och tack så mycket. Det är en vis.
pratade om fällning som ett vapen i krig. Och som jag förstod det så kan man påverka människor så att de inte kan ta sin vapen och skjuta. Därför att man, så tänkte jag om man kan påverka människor. Då skulle man också kunna tänka sig att om vi nu skulle gå ut och demonstrera i Stockholm och man har satt upp alla master, alla basstationer, då skriver man upp. Och då blir vi serverade av nätrod och kring och idéer och så. Är det en möjlig scenario? Tack. Brothers told us they had read it in 1950, what that was good. Also, this gave a plan, meant more, 1950, what that was good. Plan meant more olika basstationer. So, stroller, rather frequent stroller, till människor och live morgon då strålar signalen. Vi är glada att starta arbeta. Varje kväll signal kommer. Vi måste trycka och dansa och strålar. Nästa dag igen. Vi är glada att arbeta. Så, men vi har inte bevis att det finns i naturen signaler som du frågade om. Jag vill fråga en sak. Nej, jag behöver inte. Jag har hört talas om att 5G, om man nu gör den lite starkare, så kan det bränna på huden, att det kan vara ett vapen. Stämmer det? Jag vet att Lennart har pratat om. Det fanns flera konsekvenser när den här frågan var diskuterad. Men jag kan inte svara på det. Hon kan. Det finns inte studier som skulle få svara på den här frågan. Det finns inte studier. Har du en kommentar, Mona? Ja, jag har en kommentar. Du får ta den här framme. Ska jag gå dit? Ja. Mona Nilsson från Strålskyddsstiftelsen. Jo, gällande det här med om man kan få brännande känsla i huden, vilket ju många är varna för att 5Gs höga och intensiva frekvenser kan leda till, så är det så att i de områden där man redan har börjat med testsändningar för 5G, så börjar vi ju få in rapporter från människor som vittnar om olika hälsobesvär, bland annat just brännande känsla i huden. Och vissa har beskrivit det som att det känns som att de har blivit stuckna av en geting eller en humla. Så visst, det är väldigt oroväckande, och det är det flera forskare har varnat för, att just huden kommer att vara ett, så att säga, målorgan, ett target organ för de här höga frekvenserna från 5G och de intensiva pulserna. Jag vill också kommentera det, för du har planterat det i mitt huvud. Här gäller det inte att plantera någonting, utan det är så, för det första, att huden är vårt största organ. Det är svårt att tänka på att det, när det gäller alltså att utsättas för strålning, så är det absolut största organet i kroppen. Så det andra är diskussionen om crowd control. Jag vet inte om Mikko tog upp det, att det finns ju fordon alltså som ligger på över 90 GHz där man kan sända signaler om man har en folkmassa, och att de flyr i panik på grund av den intensiva
brännmärken. Så att de här finns väl redan för sig, jag förstår det. Kona. Kona som flydde. Nu ska vi se, nu fler frågor. Ja, positiv fråga. Du har en fråga. Fråga. Ni alla tre eminenta föredragspresentatörer här idag, har nämnt ICNIRP som den här säkerhetsrisk framställande i världen som används av alla regeringar. Och därför är det ju viktigt för att vi ska ha lösning, att vi har någon annan organisation som vi litar på, som är inte ICNIRP, men som har en säkerhetsnivåmodell. Och då har vi faktiskt tagit fram ett sånt. Det finns ECRR, European Committee on Radiation Risk. Och det har tagit fram European Committee Non-Ionizing Radiation Risk Subcommittee Model med just nivåer. Och där finns en jättetjusig tabell och jag har tillsammans med Roland von Manborg som sitter här också. Vi har skickat det till bland annat Lena Hagel. Och vi föreslår att vi ska skapa en annan helt enkelt organisation som vi kan då framställa. Och att vi förbättrar tillsammans den här modellen. Risknivå, säkerhetsnivåmodell. Så vi kan säga men ICNIRP litar vi inte på. Vi tar till exempel radiation risk modell. Och det är en praktisk lösning för du hade det också att Men jag har ett förslag. Vet ni, jag föreslår så här att du ställer dig på en bestämd plats här ute efter så kan de som är intresserade komma till dig. Är inte det bra som hittar dig? Absolut. Är inte det bra? Absolut. Vi snittar en plats. Du ställer dig, det finns ett, den här korridoren fram och så står ett bord där. Samlas där. Ja, det gör vi. Efter. Så har ni chans att prata de som är. Okay? Ja. Jättebra. Bra. Nu undrar jag. Du och sen är det du. Ni. Jag har bara en liten fråga. Det står någonting om miljövårdsstrålning också påverkar menastalen. Är det på så vis att barn kan bli betydligt födda eller på vilket sätt? Det finns flera studier som visar att exponeringen under prenatala liv kan påverka barn på olika sätt. Till exempel olika symptom som som visar klara effekter som man har följt på
till den och det var en säkerställd överrisk att de följdes mer än 3 veckor för tiden. Däremot var det ingen påverkan på deras alltså missbildningsfrekvensen i sådana studier, men för tidigt följdes det där. She said it's not a question, it's just it's a comment. Nej, men jag tänkte att millimeterbågor, jag har hört om dem, och vi har en Boris Aranovic i Stockholm, och han använder dem enbart i hälsosyfte. Så man kanske stärker sitt immunsystem, man stärker sig själv, hela sin kropp, så man bättre står emot den. Enda biverkningen kanske att man blir så himla stark, så man springer och spränger en mobilmast i Borås.
Nej, men ljuset kommer från öster. Boris Aranovic känner du, va? Boris Aranovic i Stockholm. Han har olika millimetervågorapparatur som är oerhört bra för hälsa. Ja, det är lite reklam för han, men det är usväg. Vi hade en kommentar här också. Själv måste jag säga att jag är inte hemskt speciellt bekymrad över satelliter. Jag är mer bekymrad nu av 5G basstationer i närheten av bostäderna. Och det stora farligheten direkt exponerat mot oss, utan även ställer till honom.
synfältet. Vi ser ju hur våra ploppar upp sändare överallt bland annat, och vi kan mäta strålningen konkret. Jo, vi gör massa saker, och vi har en jättestor Facebookgrupp i Sverige. 13 000 medlemmar som växer och knakar. Och vi har alla kategorier i den här gruppen med oss. Vi har journalister, vi har alla yrkesgrupper i princip över hela landet. Och folk gör väldigt mycket. Vi är helt och delar ut. Här är ett exempel av Mona Nilssons fantastiska material hon har, alltså Strålskyddsstiftelsen. Det här är en fonder om framförallt 5G och lite lagstiftning, symptom med mer och mer kring det hela. Det här är ute och delar ut tusentals sådana halv ute i landet i olika städer, närförorter. Och det är underbara samtal med massor av människor, och nästan alla förstår vikten och allvaret i frågan. Så att det har hänt jättemycket på bara ett drygt år med det arbete som görs nu. Och gruppen, den har ni här sen, vi heter Wifi, strålning, hälsorisker, stoppa 5G. Och vi samverkar alltså mycket då med Mona Nilsson och Strålskyddsstiftelsen, där vi har fantastiska material, källgranskade material verkligen alltså. Så att gå in och titta, Anna kommer att ta jättekort om det här också, för just vad gör vi? Så haka på det. Det funkar inte. Jag skulle vilja säga att räck upp er och kom igång med det här. Jag kontaktade ett av språkrören för Miljöpartiet för kanske 2 år sedan och sa att vi kommer gärna in upp till riksdagshuset och berätta om det här. Han sa, ja, intressant och så vidare. Han skulle förmedla kontakt sen hur de hade av sig. Så att, tyvärr har ju politikerna applikerat helt från den här frågan, och jag tycker att de kunde vänta sig mer av dem. Samma gäller läkarkåren. Vi har ju publicerat en del i en medicinsk tidskrift som är Medicinsk Access och inte fått en enda kommentar. Bland annat om den felaktiga folkhälsorapporten författad av Kristin Galvin som gav på skolan om det är hälsorisker. Problemet är att komma ut i media. Det gäller både medicinska tidningar men också vanliga tidningar, tv, radio och så vidare. Så att det är ju information som de tog upp som behövs. Kan du säga något på förr i veckan, har jag varit förr i veckan har jag varit med Ministry of Health i Slovakien. Det var hälsominister och pratade om situationen med hälsorisker också. Och de säger att
Vi vet att det finns problem, men riktiga linjer accepterades av World Health Organization, accepterades med European Commission. Det finns inte, vad kan vi göra? Icke, man får sätta gräns där. Vi ser politiker hela tiden om detta. Och vi skriver rapporter och vi skriver publikationer. Men fortfarande är det en riktig linje som accepterades av World Health Organization. Så de säger att det finns skadliga effekter av mikrovågor från kommunikation. Och politiker bara tar den här situationen som man har. Här finns också mycket makt. Så. Jag var på tisdag i Finlands riksdag. Och där finns en mycket skicklig politiker och hon har tidigare jobbat med barns hälsa och förebyggande. Så hon faktiskt känner det här området. Hon heter Eva Johanna Eloranta. Jag ska inte berätta om hennes parti. Jag bara säger att genast när vi har det här evenemanget en sådan pseudoskeptisk organisation skickade meddelanden till hennes partikamrater och informerade att det var inte vetenskapligt vad det hände och hur kan partiet vara inkopplat med sådant. Så det finns hemskt mycket tryck också på politiker och vissa politiker. De är mycket inkopplade också till industrin och kanske också, vi måste också förstå att lobbyverksamheten har varit mycket stark redan 20 år. Så politiker har svårigheter att lyssna när det har varit så hemskt stark lobbyverksamhet. Jag tänker, du är alltid fylld av kloka frågor. Vad skulle du vilja fråga? Ja, just nu känner jag mig kanske inte. Va? Vi ska se hur det går då. Nej men vänta, hon är inte svårt. Hon har inte ställt mig på det. Ett ögonblick. Det är jag som rör ihop det lite. Min fråga, Mona, är, jag vet att du är väldigt insatt. Jag tänker att du har möjligheten att ställa en klok fråga här. Vill du göra det? Till herrarna. Ja, vi är väl framförallt, vi behöver ju definitivt ett alternativ till riktigt. Och vi är ju hur ni ser på möjligheten att alla de här, vi vet att det finns hundratals kritiska forskare som inte accepterar ICNIRPs värden. Man vet att de är alldeles för höga, att de är otillräckliga. Och det är hur man ser på möjligheten att forskarvärlden går samman och bildar ett alternativ till ICNIRP. Alltså, det Mona frågar är, vad säger ni om att forskarvärlden går samman och bildar ett alternativ till ICNIRP? De som nu är de som man lutar sig på. Vad säger ni om det? Kan forskarvärlden gå samman och bilda ett alternativ till ICNIRP? Vi har haft en gammal
värme paradigm. Och det tar hemskt mycket tid innan en paradigm ska ändras. Och den här värmeparadigmen kommer faktiskt från fysiken, eller från vissa fysiker. Och vi måste titta tillbaka till 1940-talet. Och det var professor Schwann som kom direkt från Tyskland, som gjorde forskning för Wehrmacht och Tyskland. Och så han var levererad till USA att göra forskning gällande elektromagnetiska fält. Och det var bara att mäta värme, och det var inte mycket diskussion om att är det någonting annat man borde göra. Men fortfarande, där finns den där termala paradigmen kvar. Och det finns vissa professorer som är bakom det. Så det här är inte så enkelt att bara rösta och skapa en ny grupp som rekommenderar nya gränsvärden. Så jag ser på det så. Ja, som Igor säger, finns det ju bara vissa grupp som har publicerat ett dokument som har ställt de här riktvärdena som jag var inne på. 30 mikrovolt per kvadratmeter. Har man en skyddsfaktor på 10 så har man 1,3 mikrovolt per kvadratmeter. Den har ju blivit väldigt förtalad, den organisationen, av vad vi kallar för motståndarna då, eller den andra sidan. Sen finns det ett antal dokument som detta LOPM som Igor är huvudförfattare till, som också tar fram en riktlinje både för lågfrekventa och radiofrekventa fält. Så det finns gjort en hel del, men problemet är att de minimaliseras, att man bortser ifrån dem. En möjlighet är naturligtvis att uppdatera varje administrativ report, för det har gått nu, var det 10 år sedan när det publicerades, så det kanske mer. Och det har kommit så väldigt mycket data, så att men problemet är att få gehör för detta, för det är ju som Nico säger, att det är en oerhörd makt med pengar, och vi som är marginaliserade av som forskare, vi har bara sen makt eller pengar, så att det är en väldigt svår match. Vi kan utdela målstycken, men frågan är om det hjälper. Det var någon som tog upp det här med miljöbanken, om den kan vara användbar. Vi kanske kunde få en kommentar. Det var någon i publiken där som kunde. Ja, kan du kommentera den? Ja, om man får. Kan du komma fram och ta en mikrofon? Jag har jättebank sen. Här finns mikrofonen också. Du sitter fast. Nej, men okej, om man har gått till Bodin så spränger en mast. Det är väl få som vågar, kanske en promille av oss. Men jag gjorde faktiskt så, jag var så sjömanplan och byggde golfbanan. Och där grävde de ut, och det var en gammal soptipp, och de grävde ut, dikade ut den, så den vände ut i Siljan. Och i Siljan var det alla världens 10 färger, regnbågen i Sverige. Det var inget färg på den tiden. Så satte jag upp en lapp på arbetsbordet. Arbetet avbrutet med omedelbar verkan, och fyllde igen soptippen med stöd av paragrafen i miljöhälsoskyddslagen. Och det var stor hjälp i tidningen. Och på måndag var hälsoskyddskontoret ut och satt upp. Tog ner min lapp och satt upp en likadan. Vi avbryter jobbet här. Fyll igen, det får inte rinna ut. Så jag tänkte, är det olagligt? Och det får vara en sån samhällsfråga. Om man monterar ner de här 50 masterna som sätter på huskroppar, sätter upp en lapp där på stället. Att med stöd av Nürnberg tog rättegångskoden, eller och sen då säkerheten, den här lagen om försiktighetsprincipen. Händer så den. Och så uppgör man ett telefonnummer, fick inte vad fan som helst. Och så kan man undertecka med att det är en sak som vi har. Att vi har hjärta och vi har medvetande kärlek. Det har inte våra motståndare. De kan ha miljarderna i kronor över, men det har inte de. Men det är att man vågar göra det. Sen kan man dela ut flygplan också. För då kommer de reagera på ett annat sätt. Det är ju som vi gör det.
Du vill... Ja. Ja, alltså miljöbalken, när den kommer på 90-talet, så reste statstjänstemän runt i landet informera om vad den innebar. Att allt som var miljöfarligt, det var förbjudet. Till exempel så skulle bilkörning vara förbjudet, om det nu inte var så att det redan var allmänt tillåtet. Men här är en ny teknik som ska appliceras. Och då är det verkligen läge att använda miljöbalken. Lennart Herren har ju tagit fram en fantastisk lista som domarkåren inte skulle kunna gå emot. Alltså det här är ju, de är inte kopplade till industrin på något sätt. Utan det är mark- och miljödomstolen och mark- och miljööverdomstolen som ska ta ställning till det. Jag kan bara berätta när jag satt i fullmäktige i Södertälje för Miljöpartiet. Då kom det någon från Sveriges kommuner och landsting och talade ganska noga om för kommunerna att det här skulle man inte säga nej till. Det var väldigt tydligt. Jag vet att våra miljöinspektörer sa att ja, men vi höll på och mätte hemma hos folk, vi ansträngde oss och försökte göra någonting. Och så kom det uppifrån att de skulle inte göra något. Och jag har förstått, jag har ju suttit och tittat på miljöbalken och allt det här. Det är ju jättetydligt att de har satt den ur spel. Det är ett regeringsbeslut på att sätta den ur spel därför att det är så bra allting. Så verkar det ju så. Men, nu ska vi se, hur det går. Får jag bara fråga, ni som står där på den här gruppen? Nej, regeringen står inte över lagen. Vad sa du? Regeringen står inte över lagen. Nej, men vet, kolla, det står sådana här noter till den. Jag håller med dig. Men, vad ville du säga? Jag vill ha en vill du ha en fråga? Vill du ha en fråga härifrån om vi vill ha en fråga? Jo, det finns såna så kallade goda vågor också. Har ni hört talas om skalärvågor någon gång? Bra fråga. Har ni hört talas om skalärvågor? Lite grann. Konstantin Meyer i Tyskland. Han har mycket intressant teorier, men han har likadana svårigheter som vi har, alltså, inte så mycket finansiering för hans forskning. Men vissa fenomen kunde man förklara med hans teorier. Kanske, det kunde inte komma ut. Till exempel nu har sagt vapensystem. Bra fråga. Jag kan ju starta med det här är faktiskt en fråga till Igor. Man har gjort länge också forskning på området som heter PEMF,
Så tänk pulse, elektromagnetic fields, pizza, pulserade elektromagnetiska fält. Och visste en sådan kort exponering dagen, det kan verkligen vara nyttigt. Men då måste man veta exakt vilken frekvens, vilken modulation ska man använda. Och Igor pratar och kommer att prata ett speciellt område gällande pulsed electromagnetic fields, och det är millimetervågbehandlingar. Så kanske Igor, du kunde fortsätta. Ja, det finns både positiva och negativa frekvenser. Positiva frekvenser kan användas som terapeutiska effekter. De används som terapeutiska effekter i östningen. Viktigast är att veta vilka frekvenser som negativa och vilka frekvenser som positiva. Och vi kommer att studera detta, så varje frekvens måste studeras för att svara din fråga. Den här frekvens positiv eller den här frekvens negativ. Vi har studerat bara tre frekvenser från GSM-kanalen. Och vi visade att en av de tre frekvenserna är negativa och två frekvenser har inte effekter på mänskliga celler som alltså. Så vi observerade inte positiva frekvenser i GSM-kanalen, men det finns 124 kulturella frekvenser, och vi studerar bara tre av dem. Så man måste ha projekt att studera, så man måste ha pengar att finansiera projektet. Och industrin har inte intresse att finansiera den här studien, på grund av att de ser det finns IQ-standarder. Alla frekvenser som uppvärmer inte kroppen är de har inte effekter som helst. De har inte forskat. Och därför problemet är att de frekvenser, de måste studeras, men de studeras inte. Okej? Men de är ställda, alltså? Vi kan säga att baseras på resultatet som publicerades, att det finns en frekvens GSM-kanal, 915 MHz, som är skadliga för finansiella, men vi vet inte de alla frekvenser som användes är de skadliga eller de inte. Jag tror att det finns inte så mycket på detta. Jag hade vi måste avsluta. Det finns en snabb. Vi måste bestämma sig. Varför gör man så här? Pengar och tjugo, det handlar om pengar och makt. Du får vänta, Gunilla. Har du rätt svarat? Pengar och makt. Makt och pengar. Du vill gå runt på en fråga, så tar han. Jag tar en jättesnabb till Igor. Från vilken liten frekvens som inte är skadlig för människa i jordväxten? Tror du att man kan hitta en frekvens som inte är skadlig för djur? Martin Pall. Vi har visat att, för example, i GSM-området,
det finns frekvens 905 MHz som var inte skadlig i experimenten med människans celler. Så därför jag tror att de finns frekvenser som är inte skadliga. Och därför jag tror att det alla signaler som användes måste studeras före de användes. Alla signaler. Nu är vi så här. Jag har lovat Peter att vi ska vara ute här alldeles strax. Så nu får ni inga mer frågor. Utan nu vill vi tacka så jättemycket. Jag har ett förslag. Ja, du har ett förslag. Ja. Vad är det? Jag tar det först. Men ta med mikrofonen. Ja, men den får inte bubblen. Ja. Okej, men igen. Jag tror att det här handlar om de många människor som vi måste göra något. Och jag har ett förslag på det. Hon är kvalitet till att göra med 5G. Hör av oss efteråt och säger det går inte att använda 5G som vi inte har utforskat den. Så kommer det bli folkstorm och det kan hända att det har betydelse. Så titta på programmet och hör av er till den här aldrig. Det finns ju inga studier på 5G som visar att det är okej att använda. Så jag tror att han har tagit tvåan tror jag. Facebook-gruppen, där går ut med information inom kort. Och där kommer